jag tänkte... Tackar. Och då ska vi börja kvällens fullmäktige med ett upprop. Vi får nog flytta den där lite bakåt ändå. Ja, hör ni mig där ute? Ja, vi hör då. Acer 6, vem är det? Är inte med i bild. Nej. Umihana, nu kom du in där, ja. Okej, då följer jag listan uppifrån. Fråga om Johan Andersson är närvarande. Jajamän. Lena Emilsson sitter bredvid mig här. Ja då. Tony Hansson. Absolut, jag är. Det hörs bra. Janet Andersson. Ja då. David Westlund. Ja. Marianne Svensson. Ja, jag hör, ja. Perfekt. Lars Månsson. Absolut närvarande. Jenny Panton. Nej. Har vi Jenny med oss? Nej. Då går vi vidare till ersättare och frågar om Henrik Månsson är med oss i eten. Ja. Då går du in istället för Jenny. Okej. Okay. Mats Löfström. Ja. Yep. Naida Mamutovic. Naida, vi såg det förut. Är du med oss? Ingen kontakt med Naida. Nej. Ska vi tolka det som hon är frånvarande? Vi tar det efteråt då sen. Vi kan gå tillbaka till Lena. Ja. Ja, jag tror inte hon skulle vara här, men säger du att ni har sett henne så är det en annan sak. Jaha. Nej, det var kanske fel person. Ja. Då, det var jag, ja. Som, då alltså. Konstaterar vi att Naida är inte med och utser en ersättare istället. Amila Pasic. Ja. Bra, då går du in istället för Naida. Nasser Gohari. Ja. Utmärkt. Tina Löfström har anmält förhinder. Och då frågar jag om Gabriel Bar-Josef är med oss. Gabriel? Du har inget ljud på, Gabriel. Ja. Då hör vi dig också, ja. Tack för det. Istvan Barborg. Det var, ja, inte heller något ljud på Istvan. Ja, ja, jag är här, jag är här. Ja, ja. Får hänga med lite. Och då hoppar jag nu över Kerstin Ekoxe. Ja, hon är här. Bra. Agneta Nilsson. Ja. Katarina Malmborg. Ja. Mikael Wettje är här. Bengt Andersson. Ja då. Kristin Melinder. Ja, jag är här också. Tack för det. Peter Sjögren. Ja. Ja. Bo-Göran Hansson. Ja. Lena Hugosdotter Sundberg. Ja. Marcus Kvist har anmält förhinder. Och då undrar jag om Rickard Malmborg är med oss. Ja. Då går du in istället för Marcus Kvist. Uppfattat. Tony Ekblad. Ja. Margareta Holmqvist. Ja. Sven-Olof Wallin. Ja. Fredrik Ottesson. Ja.
Ronny Tall har anmält förhinder. Och då ska vi se om vi har Patrik Olsson med oss. Patrik Olsson. Nej, då går vi vidare till Kent Björk. Ingen kontakt där heller. Christian Sattila. Ja. Nu var det väldigt vad det ekar. Christian, då går du in istället för Ronny Tall. Ordförande, det var Kent Björk som sa ja. Var det Kent Björk? Jaha. Då ber jag om ursäkt. Då ska vi kryssa i Kent Björk som närvarande och ersättare till Ronny Tall istället. Det är bra att du känner igen rösterna på dina medlemmar, Fredrik. Ordförande, innan du fortsätter, ordningsfråga. Ja. Mikael Sonanders bakgrund. Mikael Sonander här, jag försöker plocka bort den. Är det någon som kan leda mig så är det bra. Är det längst upp i vänstra hörnet? Ja. Vilken skärm är du på? Snabbmedia. Mikael. Ja. Ja. Det verkar inte som han har någon ljud heller. Är du med oss på telefon där, Mikael? Nej, jag tror han pratar med ingen man. Men vi skulle väl kunna gå vidare och lämna den öppen. Vi kan fortsätta hålla på det som är. Okej, vi fortsätter med uppropet. Marlene Ottesen. Jag är här. Håkan Jölinsson. Har vi Håkan med oss? Nej. Då frågar jag om vi har Christian Sattila. Ja. Bo Broman sitter bredvid här. Ja. Thomas Bondesson. Ja. Svetlana Bochevska. Ja. Vi hörde ett ja där också. Ted Bondesson. Japp. Yep. Kari Kajen. Ja. Jimmy Romqvist. Ja då. Dennis Larsen. Ja. Mats Andersen. Har vi Mats med oss? Nej. Då frågar jag om Yngve Mark är med. Är med, ja. Då går vi in istället för Mats Andersen. Göran Granberg. Ja. Sofia Hagerin. Ja. Ingemar Jeppsson. Ja. Madeleine Atlas. Ja. Jasmina Moric. Ja. Perfekt. Bertil Jönsson. Ja. Anders Molin har anmält förhinder. Då undrar jag om vi har Peter Eberyd med oss. Inte så heller. Mikael Sonander.
Jag är här. Mikael, jag skulle vilja att du tog bort den där bakgrunden, därför att du ser ut som ett spöke i bilden och det är inte riktigt bra. Man kan, om vi inte visste att det var du, så skulle vi inte veta att det var du, om man säger så. Då fortsätter vi. Omihana Rasovic Kasumovic. Ja, ja. Utmärkt. Lars Holmström. Ja. Mauricio Sanchez har anmält förhinder. Och då frågar jag ifall vi har... Eva Ribbling med oss. Ja. Utmärkt. Då går du in istället för Omihana. Nej. Mauricio. Okej. Okay. Rickard Salomo. Har vi Rickard med oss? Verkar inte så. Då frågar jag om vi har Farid Al-Bahadli med oss. Verkar inte så heller. Lennart Nilsen. Jag är med. Då går du in istället för Rickard Salomo. Uppfattat. Samuel Estenlund. Nej, förlåt. Nu hoppade jag på fel lista igen. Mirjana Stakowska. Har vi Mirjana här? Förhinder. Anmält. Och då ska vi höra om Samuel Estenlund. Förlåt. Ja. Det finns inte fler miljöpartister. Nej. Då kommer den platsen att vara tom. Och slutligen Benjamin Ylger. Ja. Det var de ordinarie ledamöterna. Då går vi på ersättarlistan. Och då behöver jag inte ropa upp de som redan har anmält. Eller ska jag ropa upp alla en gång till? Jan-Åke Larsson. Ja. Anna Begius Nilsson. Ja. Kirre Gelewski. Ja. Annette Palm. Ja. Hanna Bar-Josef. Ja. Jörgen Andersson. Jörgen är inte med. Claes-Göran Bodlin. Ja, ja. Oliver Hansen. Ja. Håkan Bjälkengren. Ja, men. Erik Holmqvist. Ja. Niklas Nilsson har anmält förhinder redan. Patrik Olsson. Vi hade ingen kontakt med Patrik heller, nej. Tidigare. Och vänder vi. Per Fritz. Finns inte med. Och så här, Kerstin Brink. Ja. Ronny Fernlöv. Ja. Christer Karlberg. Inte närvarande. Lars Drejer har anmält förhinder. Samuel Estenlund. Förhinder där. Förlåt? Förhinder. Förhinder. Mirsen Ylger. Förhinder. Okej. Okay. Ja, är det någon som jag har missat att räkna upp nu utav ordinarie och ersättare? I så fall, ordförande, uppropet avklarat. Ja, tack för det. Då ska vi ha ett förslag på protokolljusterare. Och vi har Mikael Wettje från Moderaterna och Ted Bondesson från Sverigedemokraterna på förslag.
med ersättare Janet Andersson från Socialdemokraterna. Och justeringsdag är tisdagen den 4 maj. Och det passar ju till kommunstyrelsen att ni får handlingarna då, så behöver ni inte köra in extra. Kan vi välja de föreslagna? Ja. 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 Då gör vi så. Och sen är det en del ändringar i föredragningslistan. Och det första jag skulle vilja ta upp gäller hanteringen av frågan om ansvarsfrihet. Och nu är det så att Sveriges kommuner och regioner har en skrivelse som heter Ansvarsprövning i fullmäktige, formella krav och praktisk hantering. Och där har de skrivit in ett stycke. Om revisorerna har lämnat en revisionsberättelse som tillstyrker att ansvarsfrihet beviljas för samtliga styrelser och nämnder och förtroendevalda och inga andra yrkanden väcks, så kan fullmäktige fatta ett beslut samlat i ansvarsfrågan. Och i ett samlat beslut med acklamation kan ledamöterna inte anses skydda sig själva på ett otillbörligt sätt, eftersom att det inte finns några andra yrkanden än att bevilja ansvarsfriheten. Och med det uppläst så skulle jag vilja föreslå att vi hanterar ansvarsfrågan som vi har gjort förr om åren. Att vi tar alltihopa i en klump. Istället för att ha var nämnd för sig och att alla ska säga vilka som sitter i vilka nämnder och att de ska vara jäviga och att man ska byta ut. Vi behöver inte ha den omständliga ordningen, utan det går att ta alltihopa i ett samlat beslut. Men det förutsätter att vi är eniga, och därför ställer jag frågan. Är det någon som vill att vi ska behandla alla nämnder var för sig med ansvarsfrågan? Jag hör ingen som anmäler. Kan vi då hantera alla ansvarsfrihetsärendena i en klump? Ja. Ja. Svaret är ja. Det kommer att förkorta våran tid ikväll, kan jag säga. Sen har vi tillägg av ärenden också. Och det ena är en enkel fråga och en interpellation och anmälan av två motioner och ett extra ärende avseende Sydvatten. Och det har kommit in då en enkel fråga, och de finns utskickade i meetings, och det finns också behov av att lägga till ett extra ärende i föredragningslistan som rör frågan om utökad borgensram för Sydvatten, som kommer att beslutas på stämman den 28 maj, och ärendet skickades ut i meetings i förra veckan. Och anledningen till att det kommer så här snabbt på, det var att den kom inte in till Eslövs kommun i rätt tid. Och därför så behöver vi hantera den här frågan på detta sättet. Och sen föreslår jag att de läggs till i ärendena efter interpellationen från Fredrik Ottesson om tillgång till Eslövs kommunikation. Och då ställer jag frågan, kan fullmäktige acceptera de här förändringarna av föredragningslistan? Ja. Då gör vi så. Och då börjar vi med en information från Miljö- och samhällsbyggnadsnämnden och servicenämnden. Och då är det Bengt Andersson, Moderaterna, och förvaltningschefen Daveborg från Miljö- och samhällsbyggnadsnämnden som får börja. Varsågod, ordet är erat. Tack, då ska jag försöka dela min skärm bara. Okej. Jag får besked här att jag inte kan dela skärmen. Där står host disabled participant screen sharing. Jag vet inte hur vi gör då. Vi ska undersöka saken. Man kan göra till co-host, då kan man dela, eller så kan man ta bort hindret.
Testa igen, säger teknikerna här. Då gör vi det. Det verkar fungera nu i alla fall. Ja, det funkar det, David. Kan du? Då så. Och så får vi uppmana dig att tala högt och tydligt så vi hör ordentligt allihopa. Ja, då har vi ett antal bilder vi ska gå igenom här och visa. Och jag kommer att börja och Dave kommer att fortsätta. Och då är det utvecklingsarbete i synnerhet som tillför det lilla extra. Och då kan vi ta nästa bild. Och där har vi då i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden byggavdelningen på bygglov och på miljöavdelningen på tillsynssidan så skickar vi ut kort för att göra mätningarna kontinuerligt. Och här ser vi då, är du nöjd med handläggningstiden på byggsidan? Och den röda är mycket nöjd och den orange är nöjd. Och här är då, det täcker ju huvuddelen av fältet. Jag går då över på nästa bild. Som är då, har du fått den information som du har efterfrågat? Och då ser vi här att här är till och med ingen som har svarat att vi har inte fått den informationen. Utan huvuddelen är då mycket nöjd eller nöjd. Och då tar vi nästa bild, nästa fråga. Tycker du det har varit lätt att komma i kontakt med oss? Och det är samma här. Det visar väldigt positiva siffror. Att vi gör dessa vykortsmätningarna här, det är att vi kan ju då följa upp det kontinuerligt och se och få reaktioner när vi har varit ute och gjort kontroller eller som här när man har sökt ett bygglov eller varit i kontakt med byggavdelningen. Till skillnad från typ insiktmätningen som kom nu som du gör bara vid något tillfälle. Så att den uppföljningen är väldigt positiv för vår verksamhet att kunna följa. Tar vi nästa bild. Här visar vi då på den positiva utvecklingen som har gjorts på byggavdelningen sedan vi började ett utvecklingsarbete kring 2013-14. Om ni ser 2014 så hade vi en handläggningstid på över 16 veckor. Och sen har vi trappat neråt så vi ligger nu under 6 veckor i genomsnittlig handläggningstid. Samtidigt kan vi se då att antalet lov har ju inte minskat utan de har ju då snarare ökat under denna tiden. Vad har vi då gjort? Jo, vi har flyttat hanteringen på det viset att expeditionen och de mottagarna av byggloven har ett första granskningsarbete som ska underlätta sen för handläggarna i deras vidare hantering. Är det några saker, brister eller handlingar som saknas kan de då skicka ut ett meddelande och efterlysa det innan det går vidare till handläggarna. Just den här förflyttningen att man har stärkt deras roll har gjort att arbetet har blivit effektivare. Sen har vi samtidigt gjort då en översyn av själva processen och tagit fram med alla hur man ska då underlätta hanteringen. Och det är ju hela tiden handlar det om att rätt person ska göra rätt sak vid rätt tillfälle. Och då får vi ett mycket snabbare genomflöde än vad vi hade när vi började med detta utvecklingsarbete. Och denna handläggningen är fortfarande manuell till skillnad mot många kommuner som börjar gå över mer och mer till digitalt. Vi har påbörjat detta arbete så vi
Vi ska då genomföra också en förflyttning när det gäller hanteringen så att det blir mer digitaliserat. Och kanske, jag tror egentligen inte att vi kapar handläggningstiden för att vi, det är ju frågan om rättssäkerhet också att hinna med. Men samtidigt så med den utvecklingen i kommunen med ökande bygglås så skulle vi då kunna klara av den hanteringen inom de resurserna vi har. Och då tar vi nästa bild och då lämnar jag över till Dave som fortsätter. Tack så mycket Bengt. Då drar jag lite kort från de olika avdelningarna. 39.1, kompetensbaserad verksamhet. Vad är då 39.1? Jo, på Karta och Bygg har man testat att införa eller ställa krav på medarbetarna att de ska planera in en timme minst i veckan på kompetensutveckling. Så att man följer upp de delarna som gör inte bara utvecklingsplanerna för medarbetarna utan man ska planera in då en timme eller fyra timmar i månaden och så beskriva för sin chef hur man har, vad man har använt den här timmen till. Sen samarbete med Arbetsförmedlingen, det är en sak jag gärna vill lyfta fram. Som jag tog del av när jag började som förvaltningschef 2018. Också Karta Bygg har samarbetat med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan för att rehabilitera tillbaka personer, inte bara inom den egna förvaltningen utan personer utifrån som behöver komma tillbaka till ett arbete. Under åren så har, jag tror det är sedan 2014 och 2015, så har man hanterat 7 stycken personer. 5 stycken är tillbaka i tjänst, har kunnat påbörja arbete. En har påbörjat studier till bygglovsanläggare, vilket är glädjande. Vi kanske kan locka tillbaka henne hit här. Och en person har inte lyckats utan gick tillbaka till sjukskrivning. Personen var inte redo för den här rehabiliteringsprocessen. Detta är någonting som görs utöver det övriga arbetet som sker inom förvaltningen och inom avdelningen. Sen har vi Gatatrafik Park, från obalans skrev vi till balans, både budgetmässigt och vad ska man säga, genomförandeplanerna för investeringsprojekten så de håller tiderna. Hur har vi då gjort detta här? Jo, en omorganisation som tog sin utgångspunkt från medarbetarna, stor delaktighet, vad ville medarbetarna, hur ville de utvecklas? Vi skapade en tydlig ansvarsfördelning som vi kan se nu under covid-19 eller pandemin. Så frågan är om den här tydliga ansvarsfördelningen inte har legat till grund just att vi har klarat att ändå genomföra projekten och så med medarbetare på distans utan att det har påverkat avdelningen i någon större omfattning. Resultatet i medarbetarenkäten som jag återkommer till visar också sitt tydliga resultatet visar sig tydliga beskrivning av vad som har hänt på avdelningen. Vi har också arbetat med styrdokument. Och förlåt, jag hoppade ett par punkter här. Vi har även upphandlat projekt och byggledarkonsulter för att kunna stötta upp om vi får sjukfrånvaro eller om det är en medarbetare som går på föräldraledighet så vi inte tappar far i projekten. Vi har upphandlat tekniska konsulter för att kunna effektivisera arbetet och hjälpa till att ta fram bland annat styrdokument. Styrdokument har vi för att förbättra budgetplaneringen och, så, och som jag sa för att hålla budgeten i balans här ordentligt. Vi har även förbättrat kommuniceringen med såväl externa som interna inom kommunen aktörer. Också för att förbättra genomförandet av investeringsprojekten. Sen arbetet med styrdokument då är för att få en stabil grund för vilka projekt som ska genomföras, vilka ska prioriteras när och få då en bra dialog med politiken om prioriteringar långsiktigt när det gäller investeringsprojekten. Vi går över till nästa avdelning
som är då miljö. Här har vi utbildat medarbetarna i processbaserat arbetssätt. Och det är då kopplat till ärendehanteringssystemet som vi har uppdaterat inom avdelningen. I den här avdelningen har vi många krav på oss när det gäller att återrapportera till olika centrala och statliga myndigheter, vilket tar en hel del resurser i anspråk. Så i samband med att vi uppdaterade ärendehanteringssystemet så har vi också avsatt tid till en del medarbetare att vidareutvecklas inom statistik och styrning för att då snabbare och effektivare kunna göra den här återrapporteringen. Så att vi får mer tid till myndighetssamarbete. Vi har också satt av resurser detta år till utveckling av e-tjänster och ett utvecklingsprojekt kopplat till informationen på hemsida är pågående. När det gäller samverkan och samarbete har vi utvecklat både inom den egna organisationen och mellankommunala samarbetsytor. Exempel på detta är vattenvården som är mellan olika kommuner också. Fossilbränslefria kommuner som vi har haft framgång med. Men även naturvården där vi har ett samarbete för att lyfta in engagerade medarbetare, eller medborgare förlåt, i statligt finansierad utveckling. Avslutningsvis då, som man kanske ibland glömmer bort, vad är det övergripande arbete som vi pysslar med? När det gäller ekonomin har vi sett att vi behöver ett stöd. Vi behöver förtydliga stabens arbete och som en stödfunktion till resten av förvaltningen. Bland annat på ekonomiområdet, vilket vi har då satsat på en förstärkning under detta året. Vi vill kunna göra mer precisa och exakta prognoser för området. Sen lite skämtsamt kan man väl säga att allting kan vi inte prognostisera. Vi har en budget för vinterväghållningen och inte ens vi inom MOS kan förutse vädret. Så där kommer alltid vara ett osäkert kort. Men resten av områdena som vi kan prognostisera ska vi bli så pricksäkra som vi bara kan. Attraktiva arbetsgivare. Medarbetarenkäten har vi skapat en arbetsgrupp inom förvaltningen som jobbar då med resultatet från medarbetarenkäten och hur vi ska landa in det på bästa vis. Och jag tror att det ni ser framför er så visar det sitt tydliga språk om hur resultatet har förändrats från 2018 och fram till 2020. En del av medarbetarenkätresultatet visar på att det finns en stor upplevd stress inom förvaltningen och därför har vi avsatt medel till att jobba med stressförebyggande arbete, kunskap om hur man själv kan åtgärda och planera sitt arbete. Detta arbete börjar vi i ledningsgruppen med ett samarbete med Abonova. Och som en följd har vi också diskuterat liksom, i ledningsgruppen hur skapar vi en arbetssituation för oss chefer som ryms inom 40 timmars arbetsvecka. Hur inspirerar vi våra medarbetare till att ta ansvar? Hur lockar vi våra medarbetare till att ta på sig ett chefsansvar? Och hur skapar vi ett hållbart ledarskap? Det här inledde vi då 2020. Och under nu 2021 kommer vi fortsätta arbetet med att öka förståelsen för varandras styrkor och utvecklingsområden. För att då skapa ett ännu bättre samarbete inom förvaltningen. Det var i korthet vad vi pysslar med inom och till och med. Ja, tack så mycket Bengt och Dave. Är det någon som har några frågor att ställa på detta område? Ingen har några frågor. Då tackar vi er så hemskt mycket för den här informationen. Och så övergår vi då till servicenämnden och då har vi Lars Månsson och förvaltningschef Åsa Rapkovic. Varsågod. Och då var tanken att det är Åsa som sköter presentationen. Ja, men tack så mycket för det. Tack så mycket för det och då har jag precis som miljö- och samhällsbyggnad en presentation som jag ska dela med er.
Och då ska jag ta upp den här. Ska vi se. Ser ni presentationen nu? Ja. Fint. Ja. Tack så mycket för det. Och vi har förberett några bilder. Och jag kommer att göra lite nedslag i de här bilderna. Och den finns som, presentationen finns som PDF också, så att ni kan få den skickad till er efter mötet också om ni är intresserade av att veta mera. Men syftet med presentationen, det är ju att visa det där lilla extra av utvecklingsarbete som sker inom servicenämnden. Och det vi har plockat fram då, det handlar om dels att vi har en samverkan med Hörs kommun kring måltidsverksamheten. Och sen att vi har ett pågående projekt inom förvaltningen som heter projekt Effektiv fastighetsförvaltning. Och jag gör lite stopp i presentationen så att ni kan ställa frågor under hand om det är så att någonting dyker upp. Jag börjar med att visa vår vision för Eslövs kommun. För att i vårt utvecklingsarbete så är det ju den här visionen som är grunden. Att vi ska skapa, att vi ska bygga, att vi ska vidareutveckla så att Eslöv blir Skånes bästa kommun att bo och verka i. Och inom serviceförvaltningen så har vi en organisation med de här avdelningarna. Och de projekten som jag kommer att berätta om idag, det rör ju dels måltidsavdelningen och sen så är det då fastighetsförvaltningen. Och det är ju avdelning byggprojekt, fastighetsförvaltning, fastighetsservice och lokalvård. Så det är de som är berörda av det projektet. När den här skylten kommer upp så får ni gärna ställa någon fråga om ni har. Och om vi då tittar på kommunens handlingsprogram så handlar det om att mötet med kommunen ska skapa tillit och vara rättssäkert och effektivt. Och det har vi som grund i måltidssamverkan med Hörs kommun. Och det är kommunstyrelserna som har beslutat den här samverkan 2019. Och vi har en styrgrupp som består av presidierna från både Hörs och Eslövs kommun. Och då är det servicenämnden och utbildningsnämnden i Hör som leder det här arbetet. Och syftet då med den här samverkan, det är just att vi ska höja kvaliteten. För det här handlar ju om matgästerna och deras upplevelse av måltiden. Och det handlar också då på den ena sidan, andra sidan av myntet, att det ska vara en effektiv och en god kostnadsutveckling inom verksamheten. Det här är visionen som finns för samverkansprojektet med Hörs kommun. Det är att vi ska vara Skånes och ska ha Skånes bästa måltider. Och till höger så ser ni också den grafiska profilen för det här projektet. Som är utvecklad av kommunikationsavdelningen i Eslövs kommun. Ja, det här med måltider. Ja, det är ju så lätt egentligen. Vi har ju alla åsikter om skolmat och maten till äldre och så vidare. Och vi lagar ju mat hemma och så vidare. Vi har ju alla en uppfattning om innehåll i maten och hur den ska se ut och smaka. Men det är så att det här är en mycket mer komplex verksamhet än man kan tro. Det är många lagstiftningar och riktlinjer och rutiner som styr den offentliga maten i vår kommun. Det är allt från nationella riktlinjer till skollag och vår egen måltidspolicy i Eslöv. Och vi har dessutom så har vi flera olika styrdokument. Om bra mat i äldreomsorgen, bra mat i skolan och bra mat i förskolan. Och Socialstyrelsen ger ut riktlinjer. Så att det är väldigt många olika delar som påverkar verksamheten.
Och dessutom så är det då riktlinjer på att när det gäller förskola, ja då ska barnen få 65% av totala dagsbehovet tillgodosett på förskolan. Tittar vi då i skolan, ja då är det 30% av dagsbehovet som lunchen ska ge. Och där serverar vi ju två olika huvudrätter. Ibland har vi även dagens soppa, vi har salladsbord och det finns bröd och det finns smör och det finns dryck som serveras. Tittar vi på äldreboendena, våra särskilda boenden, så har vi en uppdelning mellan måltidsavdelningen och avdelningarna inom vård och omsorg. Där då avdelningarna står för och gör frukost och mellanmål och kvällsmål och ibland lite nattmål till våra boenden. Men där måltidsavdelningen då levererar lunch och mellanmål och middag. Så här måste vi ju hjälpas åt för att det ska bli bra mat och bra måltider för våra boenden. Det här är den strategiska inriktningen som vi jobbar med i samverkansprojektet för att bli Skånes bästa måltider. Och det handlar väldigt mycket om fokus på matgästerna. Det är från ord till bord, det är måltidspedagogik. Det ska vara skolmåltider för alla med flervalsmöjligheter. Och också vad som är väldigt viktigt, det är restaurangernas utformning. Det handlar också om en nollvision för undernäring, vilket är väldigt viktigt inom våra särskilda boenden. Där ibland aptiten kan tryta hos våra äldre. Det här är de gemensamma projekten som pågår just nu för då vår samverkan med HÖR. Och där det första projektet här, matsedelsprocessen, är ett särskilt intressant projekt. Det kan ju tycka sig vara en enkel match att få ihop en matsedel. Men utifrån alla riktlinjer och lagar och regler som gäller för det här så är det en komplex verksamhet. Så här ser det ut idag. De övre blåa delarna, det är HÖRs kommuns process mot att ta fram en matsedel. Och sen så ser ni då de orangea, det är Eslöv och vår process att ta fram matsedel för äldre. Så det här är komplext och vi har idag ett datastöd, men det behöver utvecklas. Så här ser vi framför oss nu i projektet att framtidens menyprocess kommer att se ut. Där vi har ett väldigt tydligt matgästperspektiv och det handlar om god mat i magen och det handlar om nöjda matgäster där vi följer upp kontinuerligt hur våra matgäster upplever maten. Och den här symbolen då som finns för projektet, ja det är ju måltider för alla. Det visar på vår samverkan och visar på vår breda verksamhet och visar att vi ser individen. Det är någon fråga kring det här samverkansprojektet? Då går jag över till nästa projekt. Och det jag har en fråga, jag har begärt ordet. Men... Och... Ja. Ursäkta. Ja. Så det Lena hade koll på det. Jag har en fråga för det här, precis som du tog i inledningen, Åsa, så berör ju maten många och alla har en relation till mat på olika sätt. Och här beskriver du mycket kring våra organisationers delar i den. Hur fångar man upp de som avnjuter den goda maten hos oss, alltså deras åsikter och synpunkter? Och det är ju jätteviktigt och det sker idag genom olika typer av matråd. Det görs enkätundersökningar. Men här vill vi bli ännu bättre. Så vi jobbar ju nära tillsammans med våra beställare här för att göra det här ännu mer levande så att vi får snabbare feedback på hur matgästerna upplever maten. Så det är ett väldigt viktigt område. Så det är fokus i det här projektet. Mm. Då går jag vid. Ursäkta, jag hade också en fråga här. Men
Ja, av någon anledning kunde jag skriva upp mig på talarlistan här. Men jag bara tänkte på det för att med skolmaten så var det ju en del skriverier om det i början av hösten. Ja. Med att många tyckte att maten hade försämrats. Hur har den situationen utvecklats sen dess? Ja, det har utvecklats att vi jobbar mycket närmare våra beställare och också frågar matgästerna om maten. Så att vi utarbetar ett mycket mer strukturerat arbetssätt där vi inte inför några nya matsedlar eller någonting nytt utan att ha frågat först och stämt av och kommit överens med beställare. Och det är den här mer raka linjen, det mer systematiska utvecklingsarbetet där vi använder våra måltidsutvecklares kompetens och sen så kombinerar vi det med nära dialog. Kan jag gå vidare? Och då kommer jag till projekt Effektiv fastighetsförvaltning. Och här är det servicenämnden som tog initiativ i mars 2020 för att då vi ska för kommunen, för Eslövs kommun, säkerställa en hållbar, modern och effektiv fastighetsförvaltning. Så har vi då genomlyst hela verksamheten genom en extern då översyn som PwC har gjort. Och det innebär då att vi har en utvärderingsrapport. Vi har fått våra styrdokument genomgångna. Vi har kostnadsjämförelser. Och vi har också fördjupade kostnadsanalyser om Eslövs kommuns fastighetsförvaltning. Och det här har då mynnat ut i att vi har ett, kan man väl säga, 11 utmaningar, 11 prioriterade utmaningar som servicenämnden har beslutat. Och vi har 27 åtgärder som vi håller på att jobba nu i projektform med. Och där det här projektet då ska avslutas sista december 2022. Och som exempel vill jag då ta att PwC-översynen visade att vi i Eslöv har en hög kostnad för tillsyn och skötsel. Och utifrån den utmaningen så har vi då gjort så att vi håller på att skapa rationella metoder för att det ska bli mer effektivt att utföra tillsyn och skötsel i kommunens fastigheter. Vi har då enligt den här åtgärd nummer 3 arbetat fram olika då typer av checklister och för hur alla fastigheter ska skötas. Och utifrån de här checklisterna nu så håller vi på att digitalisera allting så att fastighetsteknikerna då ska använda iPads och mobiltelefon för att då automatisera det här arbetet. Ett annat exempel som kom fram i våra rapporter från PwC är när det gäller lokalvården. Att vi hade en låg andel städyta i våra fastigheter. Och då visade det sig här, om vi tittar på Å13, att våra städytor och det vi gör i städningen på varje då lokal, att det inte var fullt ut registrerat i det städprogram som vi har. Så här har vi gått igenom och kartlagt alla ytor och också då moderniserat och gått igenom vad det är för typ av städning som görs överallt. Och därtill då så kommer ju då att det är ju ett antal styrdokument också som PwC pekade på att vi skulle behöva utveckla inom Eslövs kommun. Och det är bland annat en åtgärd, den här som heter Å22. Och det handlar om det här förhållandet som vi har, att servicenämnden är ju en utförarnämnd inom kommunen. Och att övriga nämnder beställer ju verksamhet.
Och det här är inte då beskrivet tydligt i något dokument om vad det är för ansvar och befogenheter de olika nämnderna har här. Så att det är ett område som vi kommer att titta vidare på tillsammans då med kommunledningskontoret. Och likadant den sista åtgärden här, nummer 27, det handlar om hela internhyressystemet inom kommunen där vi skulle behöva beskriva både strategier och inriktning och vision för det här internhyressystemet och även hur det ska hanteras när det gäller den ekonomiska utvecklingen. Och det här är då en uppföljningsrapport som vi ser hur långt vi har kommit i de olika åtgärderna som vi jobbar med. Och det här var då en kort rapport från det utvecklingsprojektet. Några frågor där? Och med det då så var ju vår tid ute också här för idag. Så att ni får gärna återkomma med frågor till oss i andra forum kring de här spännande projekten som vi jobbar med. Så jag får tacka så mycket för mig. Tack så mycket, Åsa. Tack. Ja, det verkar inte vara några frågor på detta. Och då tackar vi Lars och Åsa för den här redogörelsen. Och då undrar jag om fullmäktige kan lägga den här informationen till handlingarna. Ja. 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 Svaret är ja. Då kommer vi in på punkten 3 som är godkännande av årsredovisning 2020 inklusive koncernbolagen. Och då handlar det i denna punkt bara om årsredovisningen och sen i punkten 4 som ligger efteråt tar vi all ansvarsprövning. Och här har Johan Andersson från Socialdemokraterna begärt ordet. Varsågod Johan. Ja, tack så mycket ordförande och fullmäktige och åhörare. Jag ska bara dra för gardinen här för jag hade solljuset mitt i huvudet. Ja. Idag ska vi behandla en viktig del i Eslövs kommun, det är ju det bokslut som gäller då för 2020. Det är ju en del som vi gör vart år. Vi brukar ha väldigt starkt fokus på budgetprocessen med uppföljning och se vad vi åstadkommer under året och vad verksamhetsnämnderna och förvaltningarna gör. Det är ju oerhört viktigt att titta tillbaka på här. Och jag skulle egentligen vilja börja i den delen som handlar om det året som vi gick in i 2020 och redan i inledningen inrikta ett stort tack till alla de insatser som vår personal har gjort i kommunen, i vården, i skolan, i LSS-verksamheten, på gymnasiet och även de som jobbar med planering och utredning och så, för det här året har ju ställt helt nya krav på vår organisation. Ofta möter man ju delarna som handlar om digitalisering, men digitalisering är så mycket mer än digitalisering. Och går man då till vården så, och omsorgen i vår kommun så har man ju fått ställa om sin verksamhet. Man använder digitala delar i den också, men hela synsättet kring hur vi arbetar med hygien, hur vi möter brukarna som då får stöd och hjälp i vår verksamhet är ju också delar som vår personal har fått arbeta oerhört nära. Likaså i skolan med och förskolan med de omställningarna har skett under det här året och där man verkligen har fått tänka till hur arbetar vi. Och alla vet ju att den här delen är
inte slut än. Vi är mitt uppe i en vaccinering. Vi vet inte riktigt hur det ser ut till hösten, men vi har en förhoppning att vi ska kunna gå tillbaka till mera normala förhållanden, men ändå då ta lärdom av det vi har lärt under det här året. När vi gick in i 2020 så var också omvärlden lite annorlunda. För kommer man ihåg kring december, januari och februari kring årsskiftet 1920 så diskuterar man om kommunsektorn skulle klara av 2020. Regering och riksdag tillsköt mer pengar. Detta var innan pandemin satte igång. Vi glömmer ganska snabbt där. Och där staten tillsköt extra pengar till kommunerna. Och sen slog pandemin till på riktigt och vi fick snabbt ställa om verksamheterna. Och ändå var Eslövs kommun en av de kommunerna som var väldigt tidig ute i sin krisledning till kring pandemin här. Så ett stort tack till alla de insatser, både ni som politiker har gjort i era nämnder, men också i kommunens förvaltningar. Och jag vill också tacka de partigrupper som vi har i Eslöv som har skött detta på ett bra sätt och haft en kommunikation runt de olika delarna. Staten tillsköt ju också pengar, då regeringen och riksdag, till olika åtgärder för pandemin. Och det här återspeglas ju också i det bokslut som vi har då fattat beslut om idag. Och det kan ju tyckas märkligt ibland att man gör så här stora bokslut, det har hela kommunsektorn gjort. Och det handlar ju säkert om att det har varit ganska ovisst under året hur pandemin och olika kostnader och sånt slår också kring de kommunala verksamheterna. Och det är resultat då med 74,7 miljoner för Eslövs kommun. Och tittar man då på hela koncernen med EBO som också gör en rejält överskott i sin verksamhet, så ska man ju också komma ihåg att här är delar som har fått stå tillbaka under det här året för att lösa den krisledning vi har varit inne i under året. I bokslutet kan vi också konstatera att ekonomiskt resultatet så har vi en god balans, och det säger ju revisorerna också här, kring de ekonomiska målen. Vi avsätter också mer pengar till vår resultatutjämningsreserv till att använda i framtiden då 31 miljoner som då uppgår till 105 miljoner i totalt sett för kommunen. Vi sätter också av i finansförvaltningen till en del områden. Bland annat så är det framtida arbetet med utvecklingen av den tomt som kommunen har tecknat avtal kring och tar över kring Stena. Vi kan också konstatera att Eslövs kommun har fortsatt att växa invånarna. Mängden invånare och flera projekt har startat i kommunen, byggnadsprojekt, och det har också varit markanvisningstävlingar som har varit ute i kommunen. Och glädjande är också att begäran om planer och byggnationer ute i våra olika tätorter har ökat där under året. Vi arbetar då med flera olika saker, för det är ju inte bara siffror i det här, även om vi i de ekonomiska boksluten tittar mycket på hur
ekonomi också. Men här är ju flera delar som har hänt under året här. EBO har färdigställt ett trygghetsboende i ett avtal med kommunen. Kommunens största trygghetsboende. Stenatomten som jag nämnde innan och arbetet med fördjupad översiktsplan för Östra Eslöv. Idag har vi också haft en dragning kring Stora torg på kommunstyrelsens AU och det arbetet som sker där. Ni kunde också läsa om det i tidning eller Skånska Dagbladet för några veckor sedan som beskrev hur långt vi är i projekten. Det kalla vädret har sinkat lite men vi ligger ändå en 5 månader före i tidsplanen. Om- och tillbyggnad på Ekenässkolan pågår. Andra etappen på Nya Östra skola. Hasslebos förskola har färdigställt. Det har färdigställts nytt cykelstråk längs järnvägen på den östra sidan av Eslöv. Ett promenadstråk i Örtofta är invigt i ett LIDOR-projekt med LIDOR Lundaland och kommunen som vi har gjort ett samarbete med. Vi delade ut till nämnderna extra pengar vid delårsprognosen här i höstas för att sätta igång med olika delar bland annat kring digitalisering tidigare. Gatorna på Bäckdala har miljö- och samhällsbyggnad färdigställt. Vi har startat upp landsbygdssatsningen som vi idag hade också på KSAU för att då fastställa de förslag som har man ute i de olika byarna röstat fram. Bland annat är det Hundrasgård i Löbrö, det är utegym i Kungsund och i Hårda och det är ett andrum med mötesplats i Östra Strö som KSAU idag har beslutat. Och sen har vi också fått några utmärkelser under året. Det är årets Skånelänskommun som Region Skåne delar ut för det fantastiska arbete som vår gröna grupp och LSS-verksamhet och andra arbetar med under året eller under med då för att förbättra möjligheten att röra sig i skog och mark. Och vi blev ju också utsedda till att ha Sveriges bästa kommunweb i det utvecklingsarbetet vi har gjort och där vi egentligen delar pris med många andra kommuner där vi har ett samarbete i det. Så med det skulle jag vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack så mycket för det. Då går ordet vidare till Fredrik Ottesson. Varsågod Fredrik. Tack ordförande och då tänker jag att det är min replik först och främst i och med att jag börjar i den änden. Och tack för ordet då, Johan. Du nämnde två viktiga saker här i denna här som jag inte riktigt känner att jag kan riktigt läsa ur. För du nämnde resultatutjämningsreserven där det då i er budget för i år står att den ska förändras. Men det framgår inte i budgeten hur den ska förändras. Så nu vill ni lägga till x antal miljoner till den. Men denna församlingen kan tyvärr inte tyda hur ni ämnar att använda dessa pengar. Sen nämnde du också Stora torg och du nämnde artikel i media. Men du missar ju kanske den viktigaste artikeln och det gäller uteserveringarna, Johan. Hur kommer det bli med uteserveringarna? Kommer vi gå krögarna till mötes eller kommer vi slå ner på denna branschen mitt i coronapandemin? Tack. Varsågod Johan Andersson att svara. Ja, tack så mycket ordförande. Vill du repetera den första frågan Fredrik?
Vad är poängen med att ändra resultatet genom att säga varför vill ni få 30 ja. Miljoner till denna här som ni vill ändra utan att ni vet varför? Ja, och i budgeten så ligger det ju ett uppdrag då att vi ska se över den, och det är ett arbete som sker på vår ekonomikontor som kommer till beslut senare. Jag har inte för avsikt att precisera de delarna, utan det handlar ju om att i framtiden kunna använda den på ett klokt sätt. Det här är ju ett arbete som pågår i hela kommunsverige också, där regelverk och där staten diskuterar hur man ska använda de här pengarna. För upplevelsen har ju varit tidigare att de har varit ganska inlåsta när vi lägger dem i rören. Så det politiska arbetet kvarstår att göra, Fredrik. Den andra delen kring tillstånd till torget, den ligger ju inte under kommunstyrelsen, och jag kan, du har fått information tidigare idag att den frågan ska behandlas på miljö- och samhällsbyggnadsnämnden i veckan som kommer här. Ja, varsågod Fredrik, och ta det ett anförande också. Tack ordförande. Jag vill också inleda med att rikta ett stort tack till alla anställda och instämma i allt det Johan sa. Och jag vill även göra detta kring det goda samarbetet vi har haft mellan samtliga partier och Eslövs kommunfullmäktige. Jag delar också Johans uppfattning om att detta här, årsredovisningen, är en viktig del i Eslövs kommun. En del vi gör vart år och uppföljning som vi använder oss av i vårt budgetarbete. Där händer det trots allt något när den styrande majoriteten och Sverigedemokraterna säger de att presentera sina budgetförslag. Men innan vi går vidare så vill jag först lyfta det Johan Andersson inte nämnde. Det är en väldigt låg uppfyllelse av investeringskvoten. Enligt uppgift till kommunstyrelsen så kommer detta leda till att revisionen kommer komma med en väldigt kritisk skrivelse. Och jag har svårt att tänka mig att jag och Sverigedemokraterna kommer att känna oss så väldigt träffade och att ha anledning att ytterligare ta till oss av denna kritiken. Vad är det då jag vill ha sagt med detta? Jo, både den styrande majoriteten och Sverigedemokraterna använder alltså årsredovisningen i uppföljningen till budgetarbetet. Ändå kritiserar ständigt den styrande majoriteten Sverigedemokraterna för att vi vill sänka investeringsbudgeten. Och man gör sitt yttersta för att utan möjlighet till att göra det stora prioriteringsarbete som det skulle innebära påskina att Sverigedemokraterna inte vill det ena än det andra. Men nu står vi alltså här med en årsredovisning och en väntande kritik ifrån revisionen av att man har en låg uppfyllelse av investeringskvoten. Hade alltså den styrande majoriteten landat i samma slutsatser som Sverigedemokraterna gör av årsredovisningen när man tar fram sin budget, så hade det inte funnits någon kritik ifrån revisionen. Utan då hade man kort och gott följt sin investeringsbudget. Sen är det också en annan sak man kan titta på, det är utfallet. För vi kan år efter år konstatera att det som vi väljer att slå ihop till barn och utbildning, som då i den styrande majoritetens budget är både barn- och familjenämnden och gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden, gör överskott. Detta är oerhört positivt. Det betyder att vi inte behöver skära i vår utbildning. Däremot så ställer de lite andra frågor. Får de för mycket pengar när de år efter år gör överskott? Och där är en tredje fråga. Är det verkligen ett positivt effektiviseringskrav? Inte ett negativt besparingskrav, utan ett positivt effektiviseringskrav där man gör bättre saker men för mindre pengar. Jag kan alltså kort och gott konstatera att utfallet även detta året för Eslövs kommuns årsredovisning ligger bra mycket närmare än Sverigedemokraternas budget än den styrande majoritetens budget. Sen vill jag komma tillbaka till resultatutjämningsreserven. För jag vet inte Johan, jag har nämligen fått lite känslan av att budgeten som kommer här i år
kommer mer eller mindre vara budgeterat på det sättet att ni vill använda er av resultatutjämningsreserven eftersom att det råkar vara valår nästa år. Och det är det som är min rädsla när vi kommer till att lägga ännu mer pengar i resultatutjämningsreserven och även förändra förutsättningarna för resultatutjämningsreserven för att ni ska använda den till valfläsk. Och torget kommer vi ha all anledning att återkomma till. Tack så mycket, ordförande. Tack för det. Då går ordet till David Westlund som har begärt replik från Socialdemokraterna. Tack för ordet. Jag kan börja med att säga att det finns en lag som reglerar hur man får använda kommunala utjämningsreserven. Så att möjligheten att använda den för valfläsk är stängd av lagen. Och vi tänker ju inte bryta mot lagen. När det gäller skolan så har vi gjort, om jag går tillbaka de senaste åren, om jag minns rätt, några hundratusen i underskott för något år sedan. Och några, jag tror det var 4 miljoner i överskott för något år sedan på en budget på ungefär, ja då kanske 800 miljoner. Det är ju inte något jätteöverskott procentuellt sett. Det stora överskott som barn- och familjenämnden har gjort i år beror på att vi har fått ersättning för sjukskrivningar. Och det har varit rätt mycket sjukskrivningar som har inneburit att det har kommit rätt mycket pengar till nämnden. Det är också så att våra kostnader för vikariaten och för när folk har varit sjuka har också gått ner eftersom i förskolan så har antalet barn som varit sjuka varit betydligt högre än antalet personal som varit sjuka. Så därför har vi också haft lägre utgifter än planerat. Så att vårt stora överskott i år är helt och hållet beroende på covid-19 och knappast någonting man kan använda som skäl för att göra förändringen inför kommande år. Tack. Tack för det. Då går ordet till Johan Andersson, Socialdemokraterna. Tack så mycket, ordförande. David, han berörde både Ruren och det Fredrik anförde till skolans del. Vi hade ju den situationen när det gällde gymnasieutveckling i budgetsammanhang också i år, där vi minskade utifrån att vi har väldigt bra söktryck på gymnasieskolan. Gymnasiet har blivit väldigt attraktivt här. Det har berättat Claes-Göran om här förra gången. Och då är det hur kan vi höja grundskolebetygen och få fler till att nå upp till de krav som det finns också i lagstiftningen kring betyg och så här. Den andra delen som du berört kring lokalinvesteringar. Det är ju också en del som intresserar mig och jag har en stor del av dagarna till att diskutera hur får vi igång investeringstakten i en högre utsträckning. Miljö- och samhällsbyggnad har ju klarat den under fjolåret på ett betydligt bättre sätt än vad man har gjort då när det gäller lokalerna. Till exempel så är det ju Sallhopsskolan som är en av de större delarna. Och sen är det delarna kring olika förskolor. Och där skulle vi ju fått en dragning idag på KSAU. Tyvärr var föredragaren sjuk idag så vi får vänta på den en vecka. Så frågan är i fokus, Fredrik. Tack för det. Då går nästa replik till Fredrik Ottesen och jag vill påminna er om att ni har 2 minuter på er på repliker. Varsågod, Fredrik. Tack, ordförande. Och Johan lyfte också lite upp det att det är ju en skillnad i vår budget mellan majoriteten och Sverigedemokraterna. Så vi slår ihop barn och familj och gymnasie och vux och de tillsammans har mig veterligen ända sedan vi kom till rätta med gymnasieskolan gjort tillsammans stora plus varje år. Så den ser jag inte så markvärdig. Men jag kan hålla med om att kanske inte barn och familj varje år har gjort jättestora överskott. Även om det då vissa år har varit upp till 10%. Eller 5 åtminstone när jag läser rätt. Men
Då anser man idag alltså att det hade behövts ännu mer resurser för att höja betygen. Och då undrar jag lite varför man inte har gjort det arbetet redan. När man visar överskott, men man gör inte tillräckligt för att höja betygen. Det är ju något som är väldigt anmärkningsvärt. Tack och fara. Tack så mycket för det. Då går ordet till Claes-Göran Wodlin från Moderaterna. Varsågod Claes-Göran. Så, fru ordförande, hör ni mig? Ja. Okej. Fredrik tar upp överskotten både på grundskolan och på gymnasiet. Jag ska bara hålla mig väldigt, väldigt kort vad gäller gymnasiets del. Och överskottsdelarna renderar emot en ökad elevmängd på gymnasiet. Vi skickar alltså iväg färre elever till andra gymnasieskolor. Och vi tar emot flera elever från andra kommuner, i första hand Hörby och Hör. Och detta då som inte går att läsa ut i några prognosbilder eller något annat, det renderar då i dubbel bemärkelse överskottsdelar. För det här årets budget så bidrog gymnasienämnden med en omprioritering av medel på 3,5 miljoner till grundskolan och 1,5 miljoner till arbetsmarknadsenheten. Gjorde vi utan några protester i det här sammanhanget, va? Så att poängtera också att 2022 så kommer effektiviseringsvinsterna på gymnasiet att avstanna. Då har vi alltså fyllt upp våra klasser till fullt. Och då vill jag bara poängtera att vi har 7 platser lediga på gymnasiet, hela gymnasiet alltså, inför det här antagnings perioden som avslutas nu i september. Och detta är då siffror som är exceptionellt bra. Vi täcker upp det kostnadsmässigt helt, va? Betyg är en långsiktig process. Betygsförändringarna sker inte över ett läsår eller under ett år eller ett budgetår. Betygsförändringarna är en långsiktig process där man minst får räkna med en 5-6 års intensivt arbete. Då var för att tiden ute, Claes-Göran. Okej, tack ordförande. Ja, och då har David Westlund också begärt replik. 2 minuter vill jag påminna om. Varsågod David. Ja, tack för ordet ordförande. Jag tror jag ska kunna hålla mig inom tiden. Jag vill tacka Fredrik Ottesen för att han nämnde resultaten i skolan. Som han säkert har sett i bokslutet för 2020 så har de förbättrats under 2020. Däremot så är jag orolig för effekterna av pandemin nu. Speciellt med tanke på att de största effekterna av pandemin inom just skolan har ju faktiskt varit nu under vårkanten. Där vi har fått ha distansundervisning i högstadiet. Men om man tittar på 2020 så var det faktiskt en förbättring av skolresultaten det året. Tack! Tack så mycket för det. Och då var det tomt på talarlistan. Och Fredrik Ottesen, jag skulle vilja veta om du hade något yrkande. Jag kan yrka bifall, ordförande. Tack för det. Och därmed så finns det bara ett förslag till beslut. Och då ställer jag frågan, kan fullmäktige besluta enligt förslag? Ja. Ja. Svaret är ja. Och nu, mina vänner, är det dags för en paus. Och vi återstartar igen klockan 19.30. Så ajournering tills dess.
till fullmäktige, så jag hoppas att alla ni som har tagit pausen också ser till att ni finns i bild igen. Och då ska vi gå över till punkt 4 som gäller ansvarsprövning. Och för er som fortfarande har den gamla dagordningen så är det alltså punkterna 4 till och med 12 som vi klumpar ihop och tar på en och samma gång. Men om ni uppdaterar meetings... Lena, det låter väldigt dåligt ljud. Om ni uppdaterar era meetings så ligger den nya dagordningen. Det vill säga att punkterna stämmer bättre överens. Jaha, i Presidium Pro är det uppdaterat, inte meetings. Men för er som tittar på meetings så är det ju punkterna 4 till och med 12. Och då gäller det alltså ansvarsprövning av 2020 års verksamhet för samtliga nämnder, styrelser och enskilda förtroendevalda i Eslövs kommun. Du har fortfarande problem med micken, Lena. Det skarar något enormt. Kan vi höja volymen lite? Ja, det går nästan inte att uppfatta vad du säger. Hörs det bättre i denna mikrofonen? Nej, det var så skarpt. Ja. Ja. Jag hör inte. Lena, ta mikrofonen längre ifrån. Hörs det bättre nu? Hör ni oss i denna mikrofonen här? Det hörs jättedåligt. Ni hade ett skor som ni inte hade innan. Då får vi se vad vi kan göra. Mikael, lät bra tyckte jag. Förlåt? Hörs det bättre i den andra mikrofonen? Ja, vår tekniker jobbar med detta just nu, men ni hör varken Lena eller mig. Det är ingen som hör någonting där ute i etern. Hör ni bättre nu? Plus minus. Ja, hör ni bättre nu? Nej. Ni hör inte bättre. Hör ni oss överhuvudtaget? Jag hör ljud, men knappt vad ni säger. Jag hör, men det skorrar. Och jag pratar ju inte skånska. Är det bättre det kanske om vi... det som är felet. Om vi sitter längre ifrån mikrofonen, hör ni nu? Nej. Nej, då hörs ni inte. Det kan inte vara en soluppkoppling som klöddar, och det är inte själva mikrofonen. Det är väldigt mycket sladdar kopplade överallt. Så... Ja, ni har ju hört innan, så vi ska väl kunna få tillbaka ljudet. Jag försökte få till bilden i tvn. Ja. Det var ju något fel på den. Vi testar lite igen. Låter det bra?
Hör ni något? Hör det är ännu värre nu. Det är ännu värre nu. Ja, hör ni något nu? Väldigt dåligt. Nu hör ju inte vi dem. Lena, säg någonting, för jag hörde dig väldigt tydligt nu. Prata lite. Ja. Bara säg något, Lena. Hör ni någonting vad jag säger nu? Ja, det låter dåligt. Det skorrar. Väldigt högt. Det verkar ju som att Mikaels och Bos fungerar bra. Mikael vet jag alltså. Ja, men hör ni mig bättre då, om jag talar så här? Nej, det blir inte bra. Nej. Det är lika illa. Oj. Måste alla logga in igen då, eller hur? Ja. Är det någon av er som har Zoom uppe? Nej. Den har jag ju ingen Zoom i. Patrik, kan du släppa in mig i Zoom? Nej. Hör ni någonting nu? Det är lika dåligt. Det är skål. Lika dåligt. Lika dåligt igen. Ni har inte slitit av någon släd så att det är glapp i dem. När ni har varit ute och gått. Nej, det hoppas jag att vi inte har gjort. Jag och Yngve blev utslängda från mötet. Ja, vi startade om mötet här. Jag startade om det. Jag har skickat till Yngve att han också får starta om det. Det verkar vara många som blev utkastade. Alla tror jag. Okej. Okay. Det är lite konstigt för vi hör ju varandra bra inom gruppen. Det är bara från podiet vi hör dåligt. Ja, och vi hör er bra. Nej. Jo, vi hör. Presidiet hör er bra. Okay. Ja, vad trevligt. Ska vi köra mötet istället då, eller? Ja, förstår du. Why not? Men du har inte dina sådana lurar med dig så du kan... Nej, de är inte med.
Men jag kan inte logga in i Zoom heller, för han måste släppa in mig i mötet. Bo Broman, ställ dig upp och prata igen. Precis vad jag skulle säga. Vadå? Lät det bättre här? Bättre. Testa igen. Ja, jag testar. Nej. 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 Kan jag sätta dig? Tack. Är det någon mer än vi som blir bortkopplade helt plötsligt från mötet, så vi fick återgå till det igen? Ja, alla. Ja. Okay. Jag blev helt bortkopplad och har börjat om. Kan ni höra Bosse prata? Säg något, Bosse. Ja, det gör vi. Nej, det är inte hörbart. Nej. Ja, hör ni oss nu? Hallå? Hör ni någonting där ute? Jag ekar också nu. Ja, det gör det här med, men hör ni någonting av vad vi säger? Den ena Lena. Ja, Lena stängt av sin dator. Hörs det bättre? Nej. Ekot försvann. Men idag tog jag inte med mina hörlurar, för det funkar ju förra gången. Lena, det låter jättebra nu. Vad gjorde du? Jag pratade. Ja. Nej, det försvann det. Alltså, det låter bra när ni viskar. Så att när ni börjar prata högt blir väl in signalen så jävla hög att det bara blir brus och allting. Jaha. Så man ska alltså inte prata högt? Eller? Ja. Om vi viskar så här försiktigt, hör ni oss då? Ja, det är bättre. Ja. Då hör ni någonting i alla fall. Det är bättre i alla fall. Så då ska man inte prata med hög och tydlig röst, utan man ska prata lågt. Ja, vi får ändra vår talteknik här då. Viska. Vi får ta bort magstödet. Ja, vi testar här. Hör ni? Ja. Mycket bättre. Mikael hörs nu lagom. Hör ni mig också? Ja, mycket bra. Bra, då vet jag vilket tonläge jag ska använda. Okej. Nu är det okej. En stund till. Ja, ska vi då försöka återgå till fullmäktiges lista på punkt 4? Och här har vi då ansvarsprövning av alla nämnder, så det är alltså på meetings dagordning så är det ärende 4 till och med 12. Och då är frågan den, kan fullmäktige bevilja samtliga nämnder, styrelser och enskilda förtroendevalda i dessa organ ansvarsfrihet för 2020 års verksamhet? Ja. Svaret är ja. Och då övergår vi till punkten Stiftelsen Gamlegård. Och i meetings är det punkt 13. Är det någon i församlingen som är jävig i denna fråga, som är ordinarie fullmäktige ledamot? Ja, det skulle vara jag då. Nej, inte jävligt. Jag sitter bara... Nej, det ber jag ju inte. Ja. Enligt förtroendemannaregistret så ska det inte finnas någon som är jävig i denna fråga. Nej, jag sitter ju inte där. Glöm det. Ja, då så. Då har vi ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige föreslås besluta att godkänna årsredovisningen för 2020 samt bevilja ansvarsfrihet för styrelsen inklusive räkenskapsföraren för räkenskapsåret 2020. Kan fullmäktige besluta enligt detta förslag? Ja. Svaret är ja.
Då övergår vi till årsredovisning för räddningstjänst syd som då i meetings är punkt 14. Är det någon som är jävig? Tony till exempel. Har vi Tony Hansson närvarande på mötet? Och Jörgen Andersson kanske? Ja, min mus sprang iväg här. Jag vill gärna ha ordet. Ja. Då hittar vi Tony Hansson på talarlistan. Varsågod. Tack så mycket. Räddningstjänsten Syd, det är ju vårt förbund som hanterar kommunens räddningstjänst. De bildades i juli 2005 och de utgör än idag kommunerna Eslöv tillsammans med Malmö, Lund, Burlöv och Kävlinge. När vi startade förbundet så omfattade kommunerna knappt 450 000 invånare. Idag är samma kommuner 560 000 invånare. Det vill säga vi har sedan starten växt med mer än motsvarande två nya Eslövs kommun och ett nytt Kävlinge kommun. Trots detta så har antalet brandmän inte förändrats i någon större omfattning. Därmed så ser vi att under åren så har man blivit effektivare. Dels genom ett stort arbete som förbundet gjort för att bygga olyckor. Och dels genom förändrad teknik och insatser. Därmed om och när olyckan väl sker så kan man knappast vara färre personer på plats än vad man var tidigare. Även om man har jobbat mycket med om och hur man bygger upp insatsen. Ibland ser vi till exempel idag att det först kommer en person till platsen som kör direkt ifrån hemmet och sen anländer styrkorna efter behov. Och vid en stor insats då kan man se räddningspersonal från väldigt många stationer på en och samma plats. Idag så omsluter förbundet 336 miljoner kronor. Drygt 70% av den kostnaden avser lön och personalkostnader. Och tittar man på vad förbundet kostar per invånare så kostar man idag 527 kronor, vilket är förhållandevis lågt. Antalet personer som jobbar i förbundet är ganska lika mot 2006. Då på den tiden så var man 529 anställda och idag är man 505 anställda. Så det är till och med färre än vad man var 2006. Utryckningspersonalen när vi startade upp förbundet var 395 personer och idag så är man 388, så det är faktiskt några färre det också. Av de 395 så är det ungefär en tredjedel som är räddningsperson i beredskap eller deltidare som man vanligtvis använder som begrepp. Under de senaste åren så har förbundet sett stora behov av investeringar. Våra utryckningsfordon har använts väl och kanske i en del fall har de blivit lite väl gamla. Förra året så köpte man dock in 6 stycken nya så kallade basbilar. Det är de brandbilarna som ni normalt ser en olycka, utrustade med en bred och allsidig utrustning för de flesta olyckor. Och ett nytt höjdfordon inköptes också förra året. Kommande stora investeringar är ett utbyte av andningsskydd och tubsystem. Det är en stor investering eftersom allt behöver bytas på en gång eftersom det är en stor funktionsuppdatering och det är viktigt att alla använder samma. Kostnaden för ett sånt här utbyte är ungefär 20 miljoner. Senaste åren så har vi sett att medlemsavgifterna har inte räckt fullt ut för att genomföra den verksamhet som förbundet har som mål. 2020 så hade R-syd en hårt ansträngd budget där förbundet gick in i året med ett mål och göra förändringar, eller om vi uttrycker det annorlunda, besparingar på hela 10 miljoner för att kunna klara en nollbudget. Man nådde inte fullt ut med detta utan landade på ett underskott på knappt 5 miljoner. Delvis det beroende på corona såklart. Det innebär att förbundet just nu tar på det egna kapitalet. 2021 års budget underbalanserad med 8,5 miljoner. Detta på uppdrag från våra medlemskommuner som har sagt att vi ska använda vårt eget kapital. Det har dessutom meddelats att vi ska inte göra några större strukturella förändringar.
Detta ställer såklart direktionen i en ganska svår sits. Vi får inte uppräkningar efter behov. Samtidigt som vi inte får förändra verksamheten. Och förändringar innebär i klartext troligen att man lägger ner någon brandstation. Den här ekonomifrågan, den är en fråga som har lyfts på allvar bland medlemskommunerna. Förhoppningsvis återkommer man med besked om förutsättningar för kommande år inom de närmaste månaderna. Här måste jag säga att här sticker Malmö och Eslöv ut som betydligt mer förstående för de behov av tillskott som faktiskt finns. Så då kan ni räkna ut vilka kommuner som inte sticker ut på positivt sätt. I övrigt är räddningstjänsten Syd en väl fungerande verksamhet med en kunnig personal och med bra material. Utan tvekan så är det en räddningstjänst att vara stolt över. Inom förbundet så har man en hel del specialutrustning som andra mindre kommuner utnyttjar vid behov. Här har man ett problem att man kan inte ta betalt på ett schysst sätt. Utan det blir för dem som använder det en låg kostnad när det väl utnyttjas. För den utnyttjas ju så väldigt sällan. Och vi har inte haft någon möjlighet att kunna ta betalt för att hålla beredskapen som egentligen är det som kostar. Här kommer då en ny lag om skydd mot olyckor som öppnar upp helt nya förutsättningar för att kunna ta rimligt betalt. Räddningstjänsten Syd har också under flera år försökt att få fler medlemmar i förbundet. Än så har det inte lyckats, även om fler kommuner har utrett ett ingående. I dagsläget så är det Svedala som har frågan på bordet. Många gånger så stupar det på ekonomin. Eftersom flera mindre kommuner förlitar sig helt och till stora delar till sin egen deltidsbrandkår. Vilket ger en låg kostnad för räddningstjänsten i den kommunen. De har då givetvis inte samma förutsättningar till insatser och skulle bli en större insats. Ja, då kommer såklart räddningstjänsten Syd och andra och hjälper till en del tämligen ringa kostnad. Men det hoppas jag som sagt att vi kan rätta till framöver. Jag kan inte öka bifall till min egen ansvarsfrihet, men jag undrar istället om det finns frågor samtidigt som jag passar på att anmäla jäv i beslutsdelen. Tack för det. Har vi några frågor till Tony? Om inte så behöver vi ta in en ersättare för just detta ärendet. Vem är på tur? Jan-Åke Larsson. Uppfattat. Ja, tack. Sen har vi en bild som är Acer 6. Kan det möjligen vara du och Mihana som har den? Jag vill i alla fall att den som har Acer 6... Ja, okay. Nej, det är jag har mitt namn. Ja. Det är vår tekniker. Det är teknikern som har den. Bra, då vet vi det. Då vet vi det. Ja, då tjänstgör alltså Jan-Åke Larsson istället för Tony på denna punkt. Och förslaget till beslut är kommunfullmäktige föreslås besluta att godkänna årsredovisningen för 2020 samt bevilja ansvarsfrihet för styrelsen inklusive räkenskapsföraren för räkenskapsåret 2020. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Och då går vi över till punkten 15 i meetings och 7 för det reviderade protokollet. Och Tony Hansson går tillbaka in i tjänst igen. Och det här ärendet gäller en tillfällig delegering till kommunstyrelsen om möjligheten att fatta förbud mot att vistas på en särskilt angiven plats för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19. Och här finns då ett förslag till beslut. Det är ganska långt. Kommunfullmäktige föreslås besluta att delegera rätten till kommunstyrelsen att meddela föreskrifter i den delen som rör föreskrifter om förbud mot att vistas i Trollsjöområdet i Eslöv, temalekplatsen, stadsparken i Eslöv, lekplatsen, badplatsen i Sjöholmen,
rastplatsen i Höghult på Skåneleden, Gunnarödsrasten på Kanotleden och skateparken i Stehag enligt lagen 2021:4 om särskilda begränsningar för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19 om det på platsen finns en påtaglig risk för trängsel med stöd av 8 kapitlet förordningen 2021:8 om särskilda begränsningar för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19. Kommunfullmäktige föreslås besluta om att förbud att vistas i särskilda områden ska anmälas till nästkommande ordinarie kommunfullmäktige sammanträde. Kommunfullmäktige föreslås besluta att kommunstyrelsen ska ha rätt att meddela föreskrifter enligt lagen 2021:4 om särskilda begränsningar för att förhindra spridningen av sjukdomen covid-19. Om det på platsen finns en påtaglig risk för trängsel med stöd av 8 kapitlet förordningen 2021:8 om särskilda begränsningar för att förhindra spridning av sjukdomen covid-19 från justeringsdatum till och med den 30 september 2021. Och jag har tomt på talarlistan. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Då kommer vi till punkten revidering av kommunstyrelsens reglemente. Och här finns ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige föreslås att anta reviderat reglemente för kommunstyrelsen att gälla från och med kommunfullmäktiges justeringsdag. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Och då går vi till punkten revidering av reglementen med anledning av ändrad lagstiftning. Och här är förslaget till beslut. Kommunfullmäktige föreslår att i samtliga nämnders och revisioners reglementen byta ut texten som refererar till personuppgiftslagen till följande text. X-nämnden är personuppgiftsansvarig enligt dataskyddsförordningen och ansvarar för att behandlingen sker i enlighet med densamma. X-nämnden kan inte överlåta personuppgiftsansvaret. Kommunfullmäktige föreslås att i samtliga nämnders och revisionens reglemente ta bort hänvisningar till kommunallagen 1991:900. Kommunfullmäktige föreslås att i samtliga nämnders och revisionens reglemente ta bort SFS-numret efter hänvisningar till kommunallagen. Ändringarna föreslås gälla från och med kommunfullmäktiges protokolls justeringsdag. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Ja. Svaret är ja. Har vi kommit till punkten upphävande av lokal personalstadga för Eklövs kommun, PST 87. Och förslaget till beslut är kommunfullmäktige föreslås att upphäva lokal personalstadga för Eklövs kommun, PST 87, från och med protokollets justeringsdag. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Sen har vi punkten 19 i meetings och 11 i den uppdaterade i Presidium Pro. Upphävande av policy och strategi för externt finansierade utvecklingsarbeten. Och förslaget till beslut är
Kommunfullmäktige föreslås att upphäva policy och strategi för externt finansierade utvecklingsarbeten från och med protokollets justeringsdag. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja. Ja. Svaret är ja. Då kommer vi till punkten redovisning av ej slutbehandlade motioner 2021. Och förslaget till beslut är: kommunfullmäktige föreslås lägga redovisningen till handlingarna. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Ja. Ja. Svaret är ja. Och då har vi kommit till punkten interpellation från Fredrik Ottesen, Sverigedemokraterna, till Johan Andersson, Socialdemokraterna. Interpellation om otillbörlig tillgång till Eslövs kommuns kommunikation. Och här har Fredrik Ottesen från Sverigedemokraterna begärt ordet. Varsågod Fredrik. Tack för ordet, ordförande. Jag ställer denna frågan om otillbörlig tillgång till Eslövs kommuns kommunikation till kommunstyrelsens ordförande Johan Andersson den 16 mars. Och innan jag går in på själva bakgrunden så måste jag erkänna att jag är lite konfunderad över arbetsgången med just interpellationer. För vi har en författningsförsamling som förvisso går att tolka som att frågan ska besvaras först på kommunfullmäktige efter den är ställd. Men min övertygelse var att om man ställde den i enlighet med författningsförsamlingen så skulle den också, om det inte fanns särskilda skäl, besvaras då. Alltså i detta fall på kommunfullmäktige förra månaden, den 29 mars, nästan 2 veckor efter att jag hade ställt den. Fast detta kan jag få anledning att återkomma till. För nu står alltså frågan om otillbörlig tillgång till Eslövs kommuns kommunikation, som jag alltså lämnar in den 16 mars i fokus. För det som föranledde frågan och har besvarat i kommunstyrelsens ordförande Johan Anderssons skriftliga svar. Så jag vill passa på att lyfta upp anledningen till frågan innan jag går vidare till diskussionen kring frågan och svaret. Det är nämligen som så att kommunikatörer kostar, och så lät också rubriken i Skånska Dagbladet den 2 januari 2021. Detta följdes upp med att Eslövs kommun lägger 9,4 miljoner kronor på kommunikation för 2021. Skånska Dagbladet skrev även att kommunikation har seglat upp som en av de kommunala systrarna som anses viktigast av den politiska majoriteten i Eslövs kommun. Jag tror jag måste ta det igen, ordförande. Alltså kommunikation har seglat upp som en av de kommunala systrar som anses viktigast av den politiska majoriteten i Eslövs kommun. Från att ha sysselsatt 3 kommunikatörer för ett antal år sedan handlar det nu om ett arbetsområde inom kommunledningskontoret som alltså kostar 9 400 000 kronor om året. Det går att ifrågasätta om denna syssla som den politiska majoriteten anser vara en av de viktigaste kommunala sysslorna är tänkt att vara till för att sprida den politiska majoritetens egna budskap. För Sverigedemokraterna är det tämligt enkelt, barnsligt enkelt rent av, och kräver inte ålderns visdom. Det är barnen och de äldre som är kommunens viktigaste syster, inte kommunikation. Anledningen till att detta är relevant är att den 12 mars klockan 08.30 kom då det efterlängtade dokumentet som vi alla partier såg fram emot med utkasten från tjänstemännen avseende korridoralternativ för ny stambana inför Trafikverkets 3:e samråd för nya stambanor i Hässleholm-Lund. Samma dag, redan 1 timme och 29 minuter senare, så publiceras det på Eslövs kommuns hemsida en nyhet med rubriken Eslövs kommun. Alltså Eslövs kommun säger nej till Trafikverkets båda förslag till ny stambana. Läser man sedan inledningen om nyheten framgår att det i själva verket inte är Eslövs kommun, utan det är den politiska majoriteten som säger nej till detta. Samtidigt står längre ner i nyheten att därmed avstyrker Eslövs kommun alla förslag på sträckningarna genom kommunen som Trafikverket presenterar i lokaliseringsutredningen.
Och lite längre står det vidare föreslår Eslövs kommun Trafikverket genomför en grundlig analys enligt fyrstegsprincipen om hur en kapacitetsförstärkning av järnvägstrafiken i södra Sverige ska genomföras. Så vi tar det igen. Det står inledningsvis att det är Eslövs kommun. Efter det står det att det är den politiska majoriteten. Sen står det igen att det är Eslövs kommun. Det råder en stor förvirring och faktum är att det endast var den politiska majoriteten som ville trycka ut vad de tyckte. Eftersom att det efterlängtade dokumentet med utkastet från tjänstemännen endast var ett förslag till det extra insatta sammanträdet med kommunstyrelsen den 23 mars blev detta märkligt. Det är alltså 9 dagar efter att man publicerat en nyhet om att Eslövs kommun säger nej till Trafikverkets båda förslag till nytt stambana som beslutet ska fattas och då Eslövs kommun på riktigt säger nej och inte bara den politiska majoriteten. Även om så förmodligen kommer bli utfallet eftersom att det är en politisk majoritet. Man kan alltså anta att de styrande partierna i Eslövs kommun har haft tillgång till dokumentet. Och i detta fallet så pratar inte jag bara om kommunstyrelsens ordförande utan jag hoppas ju för alla er andra som är med i de styrande partierna att ni också i så fall har haft den möjligheten. Men jag anser att det är beklagansvärt och beklämmande. Och då ställde jag alltså följande frågor till Johan Andersson. När fick de styrande partierna i Eslövs kommun tillgång till dokumentet korridoralternativ i Trafikverkets tredje samråd för nya stambanor Hässleholm-Lund? Och han svarade då att 4 dagar tidigare fick han det, men om jag förstod honom rätt så fick partigruppen det samtidigt som jag fick det. Alltså blott 1,5 timme innan den här nyheten lanseras. Inte nog med att den lanseras direkt felaktigt och endast är till på partipropaganda, så tycker jag det är anmärkningsvärt att de har hunnit ta ställning till det. Det tog mig till söndag. Så jag ställer också frågan till Johan Andersson om de styrande partierna i Eslövs kommun har en otillbörlig tillgång till Eslövs kommuns kommunikation. Inte heller den frågan upplever jag har besvarats. Så alltså en brist har upptäckts och uppmärksammats via min interpellation. För mig blir det logiskt att följdfrågan är vilka åtgärder som ska vidtas för att det här inte ska hända igen. Men i Johan Anderssons skriftliga svar kan man läsa den 9 mars fick jag ett första utkast till förslag till yttrande och det slutgiltiga skickades ut till partierna den 12 mars. När väl majoriteten landat i sitt beslut gick vi ut med detta för att invånarna skulle få reda på vårt ställningstagande. Då måste vi stanna upp här lite omförande. Fast Johan Andersson skriver själv i sitt skriftliga svar att hans avsikt var att få ut majoritetens ställningstagande, inte Eslövs kommuns ställningstagande när den här artikeln publicerades på Eslövs kommuns hemsida. Sen tycker han att det är olyckligt om det uppfattas som om han använt kanalerna i kommunen för att presentera ställningstagandet. Ordförande, jag får inte ihop det här. Han skriver alltså att vårt ställningstagande skulle komma ut, men det är olyckligt om det uppfattas som att han har använt kanalerna i kommunen för att presentera sitt ställningstagande. Sen kommer han tillbaka till att gällande vår hemsida och annan kommunikation eller kommunledningskontorets ställningstagande. Jag vet inte om det är som så att Johan Andersson vill ge sken av att det är kommunikation som själv har skrivit ihop citat ifrån han själv. Så vem skrev egentligen de här citaten och hur gick det till när texten togs fram? Den har inte uppkommit ur tomma intet. För han skriver att det är kommunikation som har ansvaret, men han skriver ingenting om hur det egentligen gick till när det kom till. Och hur kunde det då bli så här fel? Borde inte det som publiceras på Eslövs kommuns hemsida och Facebook vara helt objektivt och lyfta alla delar? Borde det inte vara tagna beslut och inte majoritetens egna åsikter som publiceras på Eslövs kommuns hemsida och Facebook? Så om det är ett enigt beslut bör det väl framgå klart och tydligt i varje fall. Jag har också fått ett e-postmeddelande från Marie Karlberg, kommunikationschef. Där hon först och främst vill be om ursäkt för annonsen i dagens Skånska Dagbladet. Hon skriver att det var olyckligt att tiden för pressläggningen gjorde att texten inte var aktuell när den kom ut. Annonsen skickades in innan kommunstyrelsen sammanträtt.
Som chef för kommunikationsavdelningen tar på mig ansvar för den olyckliga händelsen. Texten borde inte ha publicerats. Vi kommer lägga ut ny information på hemsidan och Facebook idag fredag. Och en ny annons om detta ärende i Skånska Dagbladet imorgon lördag. För det hände nämligen ytterligare saker efter att jag skickat in interpellation. Inte nog med att det hade publicerats på Eslövs kommuns hemsida och Eslövs kommuns Facebook-sida. Det har blev alltså även köpt en annons i Skånska Dagbladet. Dessutom efter att kommunstyrelsen fattat beslut där endast majoritetens egna propaganda framgår. Tyvärr kan jag konstatera att det inte finns några åtgärder överhuvudtaget föreslagna i kommunstyrelsens ordförande Johan Anderssons skriftliga svar på interpellationen. Så den frågan kvarstår. Johan Andersson, vilka åtgärder ämnar du vidta för att detta aldrig ska uppstå igen? Jag kan också konstatera att det faktiskt både på Eslövs kommuns hemsida och Eslövs kommuns Facebook fortfarande ligger kvar er propaganda. Trots att jag har fått ursäkten så ligger er propaganda fortfarande kvar. Så frågan är fortfarande högst aktuell. Utöver det blir det logiskt att man undrar om man kan förvänta sig mer propaganda ifrån den förvisso styrande majoriteten men helt frikopplat från politiska beslut. Och där oppositionen utestängs oavsett om det var ett enigt beslut eller hela alternativt delar av oppositionen haft en avvikande åsikt. Avslutningsvis kan man också fundera på den här delegationen till kommunikation som onekligen behöver över 9 miljoner kronor och ändå inte får rätt på en sån här enkel sak. Är det någonting som behöver ses över, Jonas? Är verkligen alla åtgärder vidtagna för att de här problemen inte ska uppstå igen? Tack. Tack så mycket. Då går ordet vidare till Johan Andersson från Socialdemokraterna. Jaha, Johan. Varsågod. Ja, jag ska bara fråga om mickarna här så vi når ut i med ljud också här. Fredrik har ju skrivit en interpellation i det här ämnet och det är ju inte första gången Fredrik Ottosson är negativ till de kostnader och kommunikationen som Eslövs kommun för. För några år sedan så var det ju ganska tydligt kring när vi diskuterar medborgardialog och andra delar att kommunen inte nådde ut. Vi fick ganska mycket kritik för hemsida och så som har skett ett ganska stort arbete där som har varit ny lagstiftning också kring kommunikationsarbetet. Sen tror jag Fredrik har lite mer kunskap om kommunikationsavdelningen också. Att det inte enbart är kommunikatörer eller de som arbetar med ren kommunikation som finns anställda under kommunikationsavdelningen på kommunledningskontoret. Där arbetar ju andra delar som arbetar med till exempel bredband, där vi arbetar med IT-utveckling och så vidare inom de här grupperna. Och det är ju precis som vi skriver i svaret här, att den här frågan har diskuterat väldigt mycket i kommunstyrelsen, i KSAU med de olika partierna. Partierna har ju också på olika sätt tagit ställning, bland annat i Skånska Dagbladet betydligt tidigare än de här delarna. Och vi har också upplevt ett väldigt hårt tryck i frågan kring från våra kommuninvånare och andra intressenter. Och där vi också i samtal med Trafikverket har framfört kritik till dem kring deras samråd i den här frågan. Där vi inte tycker att de tog till fyllest det är den roll man bör göra när man går ut på ett samråd, utan den har ju återspeglats till kommunerna istället.
Och där vi anser då att vi, de ställningstaganden, Sverigedemokraterna i den artikeln man så i, eller då läste i Skånskan, så jämförde eller till Fredrik om de barriäreffekterna som fanns kanske lite hårdare uttryckt i Skånska Dagbladet än vad jag återger här då. Och vi har arbetat med den. Sen är det ju så också i de här frågorna så pågår ju beredningar i frågor som kommunalråd och KS-ordförande har man också ett ansvar till att följa de arbetena. Så jag tycker det är svaret vi har gett är till fyllest. Tack för det. Då har Ted Bondesson från Sverigedemokraterna begärt replik. Varsågod, Ted. Kom ihåg, 2 minuter. Ja, då får jag fatta mig kort. Johan, det är helt rätt att vi har haft tidigare möte om det. Det har diskuterat och många partier har uttryckt sin indikation hur de troligtvis kommer rösta. Så är det i många frågor. Och fram till mötet faktiskt har varit fram till beslut det här taget. Så är det egentligen bara gissningar och spekulationer om hur resultatet kommer att bli, även om man ofta är ganska säker på hur det kommer att landa. Och just att det har varit ett hårt tryck och att det är en viktig fråga gör ju det här ännu mer anmärkningsvärt att ni går ut med er ställningstagande i de offentliga kanalerna. För om jag säger så, om vi i Sverigedemokraterna skulle lägga ett förslag, vi lägger en motion. Och sen kan vi då gå in i kommunens sida och skriva att kommunen har lutat sig bakom SDs förslag och detta är kommunen vad kommunen vill redan innan beslutet är fattat. Jag tvivlar på det, men tycker därför det är ännu mer konstigt att man inte ser allvar i att man faktiskt använder kommunens resurser på just det sättet. Jag håller där som det är en replik så jag inte drar över tiden. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går replik till Johan Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod Johan. Tack så mycket ordförande och Ted. Jag tror alla som har återspeglat den kommunikation vi har med media i olika sammanhang utanför möte och sånt så är vi ju väldigt tydliga med att berätta de andra partiernas ställningstagande och bifallsyrkande och avslagsyrkande om man har lagt protokollsanteckningar och så till Skånska Dagbladet. Och den transparensen tycker jag är viktigt att ha i frågan också. Tack för det. Då går ordet till Fredrik Ottesson. Varsågod. Tack ordförande och tack Johan. Men nu blir det ju lite lustigt, nu ska vi försöka hålla ihop det här. Du avslutar alltså på ett svar med att ni är väldigt tydliga med att berätta de andra partiernas ställningstagande. Transparenten är väldigt viktig. Du har alltså tagit del av Sverigedemokraternas inställning i frågan om höghastighetsbanan, bland annat genom en intervju i Skånska Dagbladet. Ändå så skriver du en artikel där det står att den styrande majoriteten tycker varvat med att det är Eslövs kommun som tycker det. Utpublicerat, inte nog med att det är på Eslövs kommuns hemsida och Facebook, men även en köpt annons i Skånska Dagbladet. Köpt annons i Skånska Dagbladet för att trycka ut er politiska propaganda. Men du är ju väldigt tydlig med att du berättar för dem om andra partiernas ställningstagare. Men inte när du ska trycka ut din egen politiska propaganda med om Eslövs kommuns pengars köpta annonser. Jag får inte ihop det Johan. Jag får inte heller ihop ditt tidsschema. För du säger fortfarande att du som kommunstyrelsens ordförande har fått ta del av detta. Absolut noll problem med det. Frågan är när ni i er partigrupp ställa bakom detta, när de andra partierna fick ta del av detta. Sen svamlar du lite om hur vi tycker och tänker kring kommunikation, och det råder på inget tvekan om. Kan man bara läsa budgeten? Men du ser alltså inte problematiken i detta som har skett, och att det dessutom fortfarande ligger kvar
på Eslövs kommuns hemsida och Facebook-sida ren politisk propaganda ifrån den styrande majoriteten trots att det är fattade politiska beslut. Tack, ordförande. Tack för det. Då har replik begärt av Henrik Månsson från Socialdemokraterna. Varsågod, Henrik. Jag skulle bara säga att jag tycker att Sverigedemokraterna Fredrik Gustafsson tar i från tårna när han kallar det liksom otillbörligt. Det här, när det kommer till kommunikation i officiella kanaler så är det väl bara med viss restriktivitet, det stämmer. Men jag har sett de här fallen i regionen och andra kommuner. Jag har kollat lite kort SD-styrda kommuner, hur de agerar. Och jag kan se flera passvaktionader, de har gjort reklam för hur de har digitala möten med kronprinsessparet. Jag har inga starka synpunkter om det, men jag tycker man får sätta saker och ting i ett sammanhang. Och jag tycker att Fredrik Gustafsson är för skarp i sin kritik. Det kanske problemet är snarare att, att styret står upp för Eslövs intresse och gör det på ett väldigt starkt sätt. Kanske där du skonklämmer på Fredrik Gustafsson. Tack! Tack för det. Då har Fredrik Gustafsson begärt replik. Varsågod, Fredrik. Tack, ordförande, och tack, Henrik Månsson. Jag kan också säga att bakgrunden till den här interpellationen kommer ifrån Socialdemokraternas regionråd Henrik Fritsson, som hade en dialog med regionstyrelsens ordförande om just tillgången till information och så vidare, där han inte upplevde att han alltid fick det. Och det var lite där jag fick upp ögonen för det. Och jag skulle säga samtidigt att jag skulle bli lite ställd om det visar sig att till exempel Sverigedemokraterna i HB använder kommunens pengar för att köpa annonser för sin egen propaganda. Jag har inte sett det i Skånska Dagbladet i varje fall. Tack för ordet, ordförande. Tack för det. Då går ordet till Ted Bondesson från Sverigedemokraterna. Varsågod, Ted. Ja, jag tänkte dra oss tillbaka lite till hur spelreglerna normalt ser ut i politiken. För vi är ju alla olika partier som har tagit ställningstagande i princip på alla frågor och vill gärna komma ut med vad vi vill. Och ibland är det inte alltid så lätt att få ut. Man får försöka trycka in det i inlägg på sociala medier. Man får uttala sig och hoppas att skånskan fångar upp ett citat här och där. Så är det ju, det funkar så. Och som styrande parti så har man ju dessutom en lättare ofta tillgång till att skånskan tycker att ens citat så är mer intressanta. Och det är inget kunskap i det. Men denna frågan är att i en viktig fråga där det fanns en bred enighet, där många hörde av sig, många vill veta vad de tänker och så. 9 dagar innan beslut tycker att nu ska vi gå ut i de officiella kanalerna för Eslövs kommuns pengar. Med Eslövs kommuns resurser och göra lite extra reklam 9 dagar innan oppositionen kan uttala sig genom att ens rösta och innan beslutet är taget. Att föregå ett beslut så pass mycket skulle jag till och med kalla fake news och ren propaganda för styret. Att växla ihop sina egna åsikter med beslut som kommunen ännu inte tagit. Tack för det. Då har David Westlund från Socialdemokraterna begärt replik. Varsågod, David. Tack. Jag har svårt att komma på något beslut som föregått av så mycket diskussioner och beredning i kommunstyrelsen och där många tjänstemän har varit ute och pratat med partigruppen också. Det är ju inte så konstigt att kommunen berättar om vilket förslag till beslut som är på väg att läggas fram i ett ärende som är så pass intressant för så stor del av Eslövs befolkning. Och det är inte heller konstigt att ett styre ser till att det beslutet som läggs fram ligger i linje med vad styret tycker. Om Ted tycker att det skulle kommit ett annat beslut, att det skulle varit mer positiva till stambanan, då bör ju Ted se till att sitta med i styret efter nästa val. Tack! Tack för det. Då har ordet begärts av Fredrik Ottesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Oh, förlåt, det var en replik från Ted Bondesson som han smygade sig in först. Varsågod, Ted. Så det är nästan desperat att försöka koppla samman kritiken om hur ni använder kommunikationen till vilken fråga ni har pratat om. Vi har hela tiden varit emot
höghastighetsbanan, precis som våra partikamrater i riksdagen, till skillnad från dina egna. Och jag är jätteglad att Eslövs kommun faktiskt har ställt tillbaka om ett kritiskt hållningssätt till stambanan. Och att vissa partier till och med har gått emot sina riksdagsgrupper för att göra det som är bäst för kommunen. Det är jättebra, men det är inte det frågan handlar om, och det vet du. Ja, tack för det. Då är det Fredrik Ottesson från Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Tack ordförande och tack David för att du lyfter just kärnan i det. Om det var det du beskrev som man gjorde, alltså man berättade om förslaget som är på väg till beslut som ska läggas fram och så vidare, så hade ju allting varit lugnt. Men det är inte det där står. Utan där står ju att den styrande majoriteten vill någonting. Och i nästa andetag så står det därmed avstyrker Eslövs kommun. Vidare föreslår Eslövs kommun. Eslövs kommun har fortfarande inte fattat ett enda beslut i frågan. Och det är mycket riktigt som du säger att vi har lagt jättemycket tid på det här. Vi har lagt jättemycket kraft på det här. Och vi hade en stor enighet i det. Och det är ju just därför det är anmärkningsvärt att den styrande majoriteten med alla till medel stånd ser till att trycka ut det här via de offentliga kanalerna. Och det är inte ens en fråga om det här fake news, för det här är väl typexempel på fake news. När man skriver att kommunen har beslutat att innan man har beslutat det. Kommunen hade inte fattat ett enda beslut i frågan. Vi hade bara haft jättemånga diskussioner kring det. Men inte ett enda beslut var fattat. Vi alla satt på nålar och väntade på att beslutet skulle fattas och hur det slutgiltiga förslaget skulle se ut. För den som kommer ihåg så var det slutgiltiga förslaget rätt stor skillnad på från det vi återremitterade. Så där gjordes ett stort arbete, ett positivt arbete från tjänstemännen. Och jag har full förståelse för att kommunstyrelsens ordförande, kommunstyrelsens vice ordförande och kanske till och med skulle det varit som så att kommunstyrelsens andra vice ordförande skulle ha läst det. Men eftersom att vi i Eslövs kommun inte har ett oppositionsråd, så kanske inte heller oppositionen hade den minsta möjligheten att få ta del av det. Hade vi däremot haft det så kanske även vi hade fått läsa det från oppositionen. Och det här kommunalrådet kanske också hade informerat övriga partier i oppositionen om det. Men problemet är ju att man påstår något som inte är sant. Man använder kommunens resurser och pengar för att trycka ut sin egen propaganda. Tack. Tack för det. Då har Katarina Malmborg från Moderaterna begärt ordet. Varsågod Katarina. Micken Katarina. Tack för ordet ordförande. Jag tänkte gå tillbaka till det som Fredrik Ottesson inledde med inledningsvis i sitt anförande. Då är det bra många inlägg tillbaka, men jag hoppas att du kommer ihåg vad du inledde med Fredrik. Du pratade om kommunikationsavdelningen och det som stod som sagt på den 2 januari 2021 i Skånska Dagbladet. Att kommunikationsavdelningen hade fått en höjd budget, och det stämmer ju. Den ökade ju från 7 miljoner till 9,4 miljoner beroende på en omorganisation. Kommunikationen är effektiviserad och vi har inte längre kommunikatörer ute på förvaltningarna. Sen så har jag en annorlunda bild, tvärtom mot dig Fredrik Ottesson. Den styrande majoriteten har aldrig sagt att kommunikation är den viktigaste kommunala sysslan. Den är viktig, men de kommunala kärnverksamheterna är naturligtvis viktigast, och det är där nästan alla pengar i budgeten läggs. I det här speciella ärendet så fanns det ju, precis som Johan var inne på, ett stort antal oroliga kommuninvånare och andra intressenter som behövde få veta att kommunen skulle ställa sig gentemot Trafikverkets förslag. Och då samtliga i majoriteten ingående partier klargjort att man var negativ till Trafikverkets förslag, var det helt klart att svaret skulle bli som det presenterades. Då fanns det i detta speciella ärende ingen anledning att låta berörda allmänhet vänta längre än nödvändigt. Och här, Fredrik Ottesson, är det inte så som att du försöker och ni försöker ta fokus från kärnfrågan, sakfrågan, vilket är jättebeklagligt.
Det är kanske som så att ni vill komma ut med ställningstagandet själva. Och handen på hjärtat. För många av er trodde att majoriteten kunde enas och dessutom landa i ett så tydligt svar till Trafikverket. Det var kanske också en överraskning för många. Jag är oerhört glad och stolt över med vårt mod att stå upp för kommuninvånarna i Eslöv och för Eslövs kommun. Tack för ordet. Tack för det. Då har Fredrik Ottersen från Sverigedemokraterna begärt replik. Varsågod Fredrik. Tack ordförande och tack Katarina. Jag ser att du har lite problem när en tidning gör en artikel och ställer frågor och skriver citat. För du sa att du aldrig har sagt det som är citerat i Skånska Dagbladet. Och jag är fullt medveten om att det inte alltid står precis det man säger i tidningen. Så det var väl olyckligt att ni inte den gången också kunde köpa en annons och skriva exakt det ni ville ha sagt den gången. Sen säger du att det var väl klart att de i kommunen ville veta hur ni ställde er. Ja, de ville även veta hur jag ställde mig. Men jag fick inte den här möjligheten. Och självklart hade jag också velat komma ut med min inställning. Allt annat vore väl märkligt. Man ska också komma ihåg att den här styrande majoriteten vi har är fruktansvärt bräcklig. Denna mandatperiod har ni tack och lov över 50%. Förra mandatperioden hade ni på grund av valtekniska skäl inte ens 50% när ni fick ihop en majoritet bland mandaten i kommunfullmäktige. Så det är rätt många av de andra partierna som också har väljare och också har stöd från allmänheten som också undrar hur vi ställer oss. Det finns inte bara tre partier i Eslövs kommun som väljarna är intresserade av. Tack och fan. Tack för det. Då har Madeleine Atlas från Centerpartiet begärt replik. Varsågod Madeleine. Tack för det. Nu vet jag inte riktigt om det var replik. Men jag skulle vilja bara säga att jag är lite förvånad över det svar Fredrik får på sin interpellation. För jag hade faktiskt sett fram emot att majoriteten på något vis berättade att de hade gjort fel. Erkände att det inte hade gått rätt till. När Fredrik är så tydlig i sin kritik och vad det var som hände. Och ändå så får vi bara bortförklaringar. Vilket jag tycker är jättetråkigt. Tack. Tack för det. Då har Ted Bondesson från Sverigedemokraterna begärt ordet. Varsågod. En sak jag tycker är lite märkligt i denna diskussionen är att även om man har en styrande majoritet så är det så att varje enskild ledamot i fullmäktige har rätt att rösta som den vill. Det kan vara en person som röstar mot sitt parti och då har ni inte ens majoritet längre. Dessutom, vilken roll fyller i så fall oppositionen om våra inspel inte ens övervägs? För det är så jag måste uppfatta det om man säger att ja, men, majoriteten är överens så då är det färdigt. Även om beslut faktiskt inte har fattats än. Det har hänt flera gånger att något av våra inspel faktiskt gett resultat, ofta i mindre finjusteringar för besluten. Men vad poängen med opposition om majoriteten helt och hållet bestämmer allt och deras, vad de säger innan mötena, det är vad som kommunen säger. Jag får inte ihop det. Och om man nu anser att det här gick rätt till, så undrar jag till nästa gång jag skriver en motion eller lägger ett förslag och sånt. Var vänder jag mig för att kunna skriva på den här sidan? Vilken funktion är det som gör att, hur kan jag gå ut där och skriva ner att kommunen har beslutat i enlighet med mitt förslag? För det kan väl vara, inte rimligtvis bara vara majoriteten som har tillgång till detta. Så antingen så får ni erkänna att ni har gjort fel eller så får jag ju reda på var ska jag gå när jag ska göra samma. Tack. Tack för det. Då har David Westlund från Socialdemokraterna begärt replik. Varsågod David. Tack för ordet. Det stämmer som Ted säger att vi sitter här på individuella mandat. Men det naturliga är att man diskuterar ihop sig inom partierna så att man håller en gemensam linje. Det är väl egentligen framförallt på SDs stolar som det ibland kan vara lite olika inriktningar bland de folkvalda. Tack. Tack för det. Då har Dennis Larsen från Sverigedemokraterna begärt replik. Varsågod Dennis. Tack ordförande.
Det är rätt märkligt, David, att du nämner att det är lite olika på våra stolar. Senaste barnfamiljenämnden så var det väldigt olika också, för om du minns KS sist så uttalar sig ju Johan att det hade varit lägligt eller bra om man räknar in lekplatser som finns i våra grundskolor och förskolor i den här inventeringen som gjordes. Det var ett förslag jag la fram i senaste barnfamilj, vilket du avslog. Och du tycker att vi har olika stolar att sitta på. Tack. Ja, då går ordet till Fredrik Ottesunds från Sverigedemokraterna. Varsågod, Fredrik. Tack, ordförande, och tack, David. Än en gång säger du exakt det jag skriver. 08:30 släpps informationen till samtliga i Socialdemokraternas parti. En timme och 29 minuter senare så lyckas ni, som du skrev, sa förlåt, jag som har skrivit ner ditt citat, diskuterat ihop er. Och, inte nog med det, ni har hunnit skriva ihop en artikel tillsammans med Eslövs kommuns kommunikation och hunnit publicera den på hemsidan. Jag måste säga att ni är effektiva. Jag kommer inte ihåg om det var en måndag, men en vardag var det i varje fall. Och samla ihop hela fullmäktigegrupp för att diskutera hur ni skulle ställa er i den här. På en minut och 29, en timme och 29 minuter, där ni också hann skriva ihop vad ni sen hade landat i. Förmodligen så tar ni först inom era egna partigrupper, sen träffas era ledare för era partigrupper, sen skrivs detta ihop, sen läggs det ut på hemsidan. Jag är imponerad över det politiska styret i Eslövs kommun som lyckas lösa allt det här på en timme och 29 minuter. Eller så var det inte så det gick till. Så då hade ni inte diskuterat ihop er gällande den faktiska skrivelsen. Tack, ordförande. Tack för det. Och därmed är det tomt på talarlistan. Är det så att du vill... Jag begär ordet. Ja, du kan också använda knappen i Presidium Pro och trycka på ordet. Men varsågod, Göran. Ja, det fungerar tyvärr inte, men jag är inte dugg förvånad när Fredrik Ottosson, han säger att ni har svikit väljarna. Är det någon som har svikit väljarna, Sverigedemokraternas väljare, så är det Fredrik Ottosson. När han hade möjlighet ihop med de andra att få samtliga andra viceordförandeposter i kommunen, då hade han fått insyn och suttit där. Nej, nu är det istället angrepp som kommer. Fredrik, det är ett stort svek mot SDs väljare i hela Eslöv, det ni hittar på. Och den möjligheten får ni aldrig mer vid valet 2022. Tack. Ja, vi kom bort lite grann från ämnet här, men nu är det tomt på talarlistan och då finns det ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige anser att interpellationen från Fredrik Ottesen, Sverigedemokraterna, till Johan Andersson, Socialdemokraterna, kring otillbörlig tillgång till Eslövs kommuns kommunikation är besvarad. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Ja. Svaret är ja. Och då går vi över till ett av våra extra ärenden som är en enkel fråga från Fredrik Ottesen till Sverigedemokraterna till Johan Andersson, Socialdemokraterna, om rådet för hälsa och trygghet. Varsågod, Fredrik Ottesen. Tack, ordförande. Denna debatten ska inte bli så långrandig. Jag hoppas att ni alla har hunnit läsa frågan. Den gäller kort och gott när rådet för hälsa och trygghet ska sammanträda nästa gång. För det har tagit en liten stund sen vi sammanträdde senast och det har inte direkt kommit någon information om rådet för hälsa och trygghet på sistone. Så jag har nästan börjat bli lite nervös för att ordförande i rådet för hälsa och trygghet tillika kommunstyrelsens ordförande inte längre har något intresse av rådet för hälsa och trygghet. Men jag hoppas att han nu ska ge ett svar om att
Inom kort så kommer vi att sammanträda igen. Eftersom att jag råkar vara vice ordförande i Rådet för hälsa och trygghet så är jag väldigt intresserad av svar. Tack. Tack för det. Då går ordet till Johan Andersson för att besvara denna enkla fråga. Varsågod Johan. Ja, tack så mycket ordförande. Svaret har ju redan Fredrik gett här, så jag behöver inte ge svaret på det snart. Det hade ju varit bra om du i förmiddags när vi träffades hade tagit upp den. Likaså den interpellation du har lagt till nästa gång om medborgarlust och avtal med polisen. Så de är under bearbetning med polisen och med vår trygghetsanordnare just nu. Så de kommer snart. Tack för det. Och då är det tomt på talarlistan. Kan fullmäktige anse att frågan är besvarad? Ja. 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 Svaret är ja. Och då har vi nästa ärende som är en interpellation från Fredrik Ottesen, Sverigedemokraterna, till Johan Andersson, Socialdemokraterna, om medborgarlöfte. Och här är frågan, kan fullmäktige besluta att interpellationen får ställas och besvaras vid kommunfullmäktiges nästa sammanträde? Ja. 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 Svaret är ja. Här så har vi ett ärende som är en motion från Ted Bondesson, Sverigedemokraterna, och Dennis Larsen, Sverigedemokraterna, om att Eslövs kommun upphör med HBTQ-certifiering av verksamheter. Kan fullmäktige remittera motionen till kommunstyrelsen med begäran om yttrande senast 11 oktober 2021? Ja. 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 Svaret är ja. Och då undrar jag också om motionärerna är nöjda med den remitteringen. Ja. Ja. Svaret är ja på det också. Tack. Sen har vi en motion från Marlene Ottesson, Sverigedemokraterna, Ted Bondesson, Sverigedemokraterna, Dennis Larsen, Sverigedemokraterna, och Fredrik Ottesson, Sverigedemokraterna, om suicidpreventiv handlingsplan. Kan fullmäktige remittera motionen till kommunstyrelsen, barn- och familjenämnden och vård- och omsorgsnämnden med begäran om yttrande senast den 11 oktober 2021? Ja. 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 Svaret är ja. Vill motionärerna, eller är motionärerna nöjda med de instanserna? Ja. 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 Svaret är ja på den frågan också. Tack för det. Sen har vi kommit till ärendet utökad borgensram för Sydvatten. Och här är ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige föreslås att godkänna utökning av borgensram för lån till Sydvatten aktiebolag enligt Sydvattens styrelsens förslag med en total ram av 3 miljarder 100 miljoner kronor. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Ja. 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 Svaret är ja. Och då har vi kommit till valärende. Det är alltså val av ersättare i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden efter Patrik Jeppsson, Moderaterna. Och han entledigades vid sammanträdet i mars. Och här ser jag att Katarina Malmborg har begärt ordet. Varsågod Katarina. Ordförande, det är valet kvarstår till nästa fullmäktigemöte. Ja. Och då är förslaget att ärendet ska bordläggas till maj månads sammanträde då det återkommer upp. Kan vi besluta så? Ja. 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 Svaret är ja.
Och så har vi val av ersättare i barn- och familjenämnden efter Anna-Karin Gustafsson, Kristdemokraterna. Och hon är också entledigad sedan i mars. Har vi något förslag på en ny ersättare? Ja, vi har en som heter Niklas Karlsson. Niklas Karlsson? Mm. Ja, kan då förslaget på Niklas Karlsson som ny ersättare antas? Ja. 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 Svaret är ja. Så har vi ärendet val av revisor i revisionen efter Göran Tony Andersson, Miljöpartiet. Och han blev också entledigad i sammanträdet i mars. Har Miljöpartiet någon ny kandidat att föreslå? Vi önskar att detta är en skjuts på framtiden. Ja, då får det ärendet också ligga kvar till maj månad. Ja, tack. Kan fullmäktige besluta att bordlägga ärendet till maj månad? Ja. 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 Svaret är ja. Och då har vi kommit till dagens sista ärende. Anmälningar för kännedom. Och här är frågan, kan anmälningarna läggas till handlingarna? Ja. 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 Svaret är ja. Och därmed var det slut på kvällens fullmäktige sammanträde. Och jag vill speciellt tacka alla som har deltagit i de olika debatterna. Och önska er en trevlig kväll och på återseende till majmötet. Tack så mycket för idag. Tack detsamma. Tack. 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 Hej då. Så kan vi stänga av mikrofonerna här framme lite tidigare.